Per Svensson, jag är ordförande här för PK Södra. Jag vill dels förstås hälsa alla välkomna. Sen vill jag passa på också att komma med lite praktiska upplysningar. Det är så här att ett viktigt skäl att vara medlem i Publicistklubben, vilket jag tycker att ni alla ska bli om ni inte är det. Då går man in på hemsidan www.publicistklubben.se och så klickar man i där. Ett viktigt skäl att vara medlem är förstås att man kan få stipendier. Det är nu den tid då man ska söka stipendier. Ansökningstiden går ut vid midnatt den 1 december. Det är på måndag, va? Och det är lite nya rutiner i år, så det kan vara bra att påminna om dem. I år söker man bara digitalt. Alltså det finns inga formulär som det alltid funnits, utan man söker digitalt. Och det gör man också på den här hemsidan, publicistklubben.se. Och det finns ett färdigt formulär där som man fyller i och skickar in. Och det är också så att en regel som alltid har funnits men inte varit riktigt explicit, nämligen att man helst ska ha varit medlem 2 år, det vill säga man ska inte kunna gå in på våren, söka stipendium, få stipendium och gå ut, har nu blivit formellt, så man ska vara medlem 2 år för att få de här stipendierna. Dock finns ett antal fonder, 3 stycken, som har rätt mycket pengar som man kan söka utan att vara medlem överhuvudtaget, så det kan löna sig att även om man till exempel studerar att gå in och titta där. Och eftersom jag sitter i den här nämnden då, som fördelar stipendierna, så vill jag passa på att säga att de flesta som söker, väldigt många, kan inte läsa, har jag upptäckt. Alltså, det är ganska lätt att få stipendier, vill jag säga. Det är åtminstone inte jättesvårt om man bara läser vad som står. Så att man söker, så att säga, söker för ändamål som det faktiskt framgår av fonden att man kan få pengar för och inte för några andra ändamål. Till exempel kan man inte söka pengar för att göra knäck. Det ska ens arbetsgivare betala, utan man söker för förkovran i yrket. Så man ska absolut inte skriva eller hitta på ett falskt projekt som man håller på med i tron att det förbättrar en chans, det försämrar chanserna. Utan man söker för förkovran i yrket, med några få undantag som framgår av när man läser det här. Och man ska göra sig besvär att försöka motivera varför man ska ha pengar. Vill man åka till USA och auskultera på redaktion, så lyft luren, ring redaktionen och få en kontakt som talar om för att ni är välkomna. Det ökar chanserna med ungefär 500%. Inte bara skriva jag vill gärna åka till USA och studera utvecklingen på den digitala marknaden, utan ha ett namn, en kontakt och lite mer konkreta. Och sen titta på vilka fonder det finns mycket pengar i och sök dem. Det finns nämligen en fond till exempel som heter, ja, det är makarna Ellis fond. Det är massor av pengar och pengarna går bara till dem som ska åka utomlands och skriva om opera eller teater. Det brukar vara väldigt svårt att tömma den fonden. Så hittar ni ett sånt ämne som är relaterat till scenkonst, så sök. Samma sak, elbranschens stipendium brukar också vara väldigt svårt att hitta någon som passar. Allting som har med energi att göra, sök det. Och en del andra fonder. Läser man noga så förstår man hur man ska bära sig åt. Så det är en stark uppmaning. Det var roligt om det kom rätt många härifrån som fick pengar år. Det var detta om detta. Jag vill också passa på att säga att vi har ett eget stipendium här som går speciellt till studenter. Och det är en del studenter här ikväll, för vi arrangerar den här kvällen tillsammans med journalistutbildningar i Skurup och i Lund. Det kommer vi återkomma till, och vi kommer att via era lärare och så ge information om detta. Men fundera gärna på projekt som är relaterat till utbildning. 10 000 är det stipendiet på, och det söker man lokalt då, så att säga, lite senare. Detta om detta. Senaste dagarnas nyhetsförmedling och också vad vi, många av oss går och tänker på, har dominerats då av att 2 av våra kollegor är försvunna i Syrien. Det är så att säga andra gången på ganska kort tid som svensk journalistteam råkar illa ut utomlands. Tidigare var det då Johan Persson och Martin Schribby som lyckligtvis är tillbaka. Den här gången är det våra kollegor Magnus Falkehed och Hammarström. Och jag tycker att det vore svårt att ha en kväll utan att uppmärksamma detta, så vi har bjudit hit lite Arne Könisch som sitter här borta, som har varit vice ordförande i Journalistförbundet och också ordförande i Europeiska Journalistfederationen under ganska många år, och sysslat extremt mycket med internationella frågor och också inte minst med Persson Schibbye-fallet. Så jag tänkte be honom komma upp, så kan vi bara för att berätta lite kort om vad man kan göra och vad som görs innan vi går vidare då med, så att säga, kvällens ordinarie program. Du kan ta den här mikrofonen så ställer jag mig här.
Ja, jag tänkte det gäller då Magnus Falkehed och Niklas Hammarström som då är försvunna sedan den här helgen. Vad tror du har hänt i Syrien? Så jag vet lika lite som de flesta här i församlingen misstänker, det vill säga nästan ingenting, utan vi har ju sån allmän information om de här händelserna, och det mesta har ju refererats i medierna, nämligen att det står risk att det är en kidnappning, att det är handlar om att man ska utbyta journalisterna för pengar kanske, eller att man kommer att sälja dem vidare till någon annan kriminell grupp, eller att de används i något politiskt bytesläge senare. Så att problemet är ju att när man är frilans så har man väldigt lite backup. Och det är ju ett problem som vi såg väldigt tydligt med Martin och Johan. Och de fick väldigt stort stöd, för många journalister får inte något stöd alls. Och speciellt inte frilansar. Och majoriteten av journalisterna i världen idag, de är inte anställda. Så det innebär att säkerheten går ner för väldigt många journalister, för att man har ingenting bakom sig mer än en. I det här fallet har vi också sett hur det har refererats att de har haft 3 eller 4 artikelidéer ute, men ingenting är köpt. Så de har liksom ingen relation till någonting mer än moral och anständighet hos de här redaktionerna som har pratat med dem om jobb. Ja, och också kan man säga att i det här fallet så Magnus Falkehed har ju en relation till 2 dagstidningar. Alltså dels Dagens Nyheter och dels min egen tidning Sydsvenskan. Så där vet jag ju att båda de här tidningarna är engagerade. Men rent generellt, kvällens övergripande ämne handlar ju just om hur marknaden och anställningsförhållanden och så påverkar journalistrollen. Och just detta, har du i din tidigare verksamhet internationellt märkt detta, att frilansare saknar, ska man säga, skyddsnät, det skyddsnät som en fast anställd reporter har? Det kan man väl lugnt påstå. Om man tittar på Europa så har Italien och Tyskland har fler frilansare än anställda journalister. Italien, där har man erbjudanden om att få 3 euro för en artikel ibland. Det är på den nivån. Och det italienska parlamentet försöker nu hitta någon lösning för hur man ska skapa någon slags miniminivå, en slags ekonomisk trygghetsnivå. Men väldigt många som hamnar i de här systemen i Europa som inte anställda. De har inte råd att betala någonting i pensionsväg. De har ingen social trygghet. De har ingenting. De används som daglönare. De får ofta inte jobba för konkurrerande företag. De blir alltså helt beroende av en uppdragsgivare. Det gäller väldigt mycket också i Östeuropa. Och det är ett växande problem. Vi ser ett proletariat. Och det tror jag också har med säkerheten att göra. Därför att de här journalisterna som blir allt mindre viktiga, så att säga, för allt lägre status. Det är lite cyniskt uttryck, mycket lättare att ta livet av dem, för det blir inte lika mycket bråk efteråt. Och också kan jag tänka mig, har man jobbat lite utomlands så vet man att det är förfärligt dyrt i konfliktområden. Man måste ha fixare, man måste ha tolkar, chaufförer, och det är marknadsrelaterat, så ju farligare ju dyrare, och i vissa situationer måste man till och med ha livvakter då, alltså betald säkerhet. Märker man en skillnad där? En ledande fråga förstås. Men den ledande frågan kan nog besvaras med ja. Jag plockade med lite grann i min väska här. Det finns en del böcker om detta nu, hur man kan försöka skydda sig. Vad man ska tänka på. Om man går in på till exempel insi.org, tror jag, som är International News Safety Institute, så kan man få en liten snabbkurs i vad man bör tänka på som frilans. Vad vi försökte göra i den europeiska journalistfederationen, det var att vi ville försöka få fram pilotkurser för frilansare i Europa. Och det arbetet pågår fortfarande. Vi har ännu inte lyckats intressera EU tillräckligt mycket. Av de skäl jag nämnde, journalister har sjunkit i status och är inte lika mycket värda som tidigare. Precis, frågade 2 snabba frågor. Dels, vad kan man göra som så att säga, som bransch i Sverige nu konkret för våra 2 kollegor, och vad görs? Alltså, organisationer och andra. Vi är ju alla väldigt mycket för öppenhet, och så fort vi får någon nyhet om det som händer i sådana här kidnappningssammanhang så är ju ryggmärgsreflexen att man kastar sig över sitt nyhetsmedium och rapporterar. Men jag är inte 100% säker på att det är det allra bästa för dem som är kidnappade alltid. Alltså vi måste vara öppna, vi måste rapportera och vi måste slå larm. Det har kommit också en intressant sak som en liten skyddsapparat som nu troligen kommer att användas av
utav en hel del journalister i framtiden, och det finns ett överfallslarm som har utvecklats för hjälparbetare. Ett armband, man trycker på en knapp och man blir attackerad. Det sänds en GPS-position till ett antal i förväg kända kontakter, och det går ut på Twitter och Facebook. Och det är ett sätt att åtminstone hantera var och när händer någonting. Så vi måste ta till vara alla sådana här olika metoder som finns, men de kostar väldigt mycket pengar. Och jag tror att det vore väldigt bra om branschen slog sig samman och satsade pengar, så att journalister som inte har resurser skulle åtminstone kunna skaffa skyddsutrustning och se till att de kom på kurser och sådär. Jag såg nu när det gällde Magnus och Niklas att de har haft en modell där de varannan dag hörde av sig till en redaktion. När jag själv har varit på lite osäkra ställen har jag hört dem minst 2 gånger per dygn. Så jag blev lite förvånad. Så jag tror sådana små saker kan ha rätt stor betydelse för hur snabbt arbetet kommer igång med att börja leta efter folk. För det är, de här första dygnen, de är väldigt viktiga. Men jag tror att hela branschen måste ta sitt ansvar, för det är nu fler frilansare än fast anställda journalister som kommer ut i sådana här zoner, konfliktzoner i framtiden, tror jag. Och rent konkret, finns det många som tycker, vad kan jag göra rent personligen? Det finns ju också många här som känner eller åtminstone har varit i kontakt med de här två drabbade journalisterna under åren. Alltså, vad kan man göra som enskild journalist när sånt här händer? Alltså, jag tror det är väldigt viktigt att man, trots vad jag säger då, om att det kanske är bra med en låg profil i själva arbetet och rädda folk, så tror jag det är väldigt viktigt att man har så mycket uppmärksamhet kring personer som möjligt. Det har vi sett i massor med sammanhang. De som sitter i fängelse. Jag har jobbat mycket med de turkiska journalister som sitter fängslade. Det är oerhört viktigt att när man är avskuren, att man inte glöms bort. Att man har en chans att se på i media, höra i media att jo, hemma så letar de efter oss. Det gör alla kollegorna i världen. Det är en väldigt viktig signal. Moralen när man sitter i sånt här läge som de här killarna gör nu är väldigt knepig. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha. Vi tänkte gå vidare, vi är lite försenade med debatten, vi hoppas att ni står ut med det. Och vi har en gäst som är en speciell gäst, en fotograf som heter Kent Klisch. En mycket välmeriterad dokumentär, reportage och också konstfotograf. Kommer från en lite annorlunda håll, han kommer från huvudsakligen från konstdokumentärfotot, inte från den, från så att säga, pressfotografin. Han har också under några år varit medlem i fotogruppen Magnum. Jobbat mycket med utställningar och böcker och framförallt egna projekt. Och vår ursprungliga tanke var naturligtvis att knyta an till förra debatten vi hade om fotografins ställning i pressen och just prata lite grann om hur det är att vara sin egen uppdragsgivare. Det kommer vi också göra, men det är ju också så att Kent har jobbat i konfliktområden, även i Gaza huvudsakligen. Så att jag tror att vi kommer också att prata lite om det. Och det är Emilia Olofsson, min kollega i styrelsen, som kommer att, själv fotograf, som kommer att prata med Kent. Och det blir också lite bildvisning. När de har hållit på kanske en halvtimme så tar vi en kort paus så att ni kan köpa lite öl, lite bensträckare, och sen återkommer vi med kvällens huvuddebatt. Tack! Ja, Per har ju redan hunnit med att presentera det lite grann, men jag tänkte att du jättegärna får bredda det hela spektrat. Vi vet ju att du har bakgrund inom nyhetsfotografi, inom reportage, konst, foto, och du gett ut böcker och lite mera. Ja, egentligen är det väl så att jag har kommit från en dokumentär bakgrund, och egentligen har jag en annan bakgrund. Jag är psykolog eller biträdande psykolog och har jobbat faktiskt som speciallärare och socialarbetare innan jag blev fotograf, och det kanske har påverkat mitt sätt att arbeta. Men traditionellt sett så har jag jobbat med reportage som frilansare. Det är väldigt intressant för mig att höra den här, att i många länder nu så finns det flera frilansare än det finns fast anställda. För man har ju inte upplevt, bara en liten kommentar om det, någon, ska man säga, solidaritet direkt, va, från de fast anställda tidigare. Nu blir det ju så att vi blir fler och fler frilansare, så det kanske det ändrar sig. Och det kan jag bara tycka är trevligt, även om orsakerna inte är så trevliga. Men det långa och korta är att jag har jobbat som reportagefotograf, varit med i olika bildbyråer, men har framförallt jobbat med längre. Känner mig väldigt privilegierad att jag fått använt reportagefotografin att,
att undersöka områden som intresserar mig. Och när jag tyckte att de har varit haft ett extra värde, som till exempel i Rumänien, så har jag vänt tillbaks och fortsatt att arbeta under en längre tid. Och just att jag har fått möjlighet att arbeta under en längre tid har gjort, tror jag, att de här materialen har kunnat bli till böcker och till utställningar. Och också skapat möjligheter för mig att få stipendier, både författarstipendier och även konstnärsstipendier. Så ja, jag vet inte vad som är orsaken eller verkan. Jag tror bara att de hänger ihop. Men hur ser din arbetsprocess ut då? Du bestämmer dig för något tema och sen så är det långväga och djupborrande projekt. Eller hur dyker de här idéerna upp? Ja, oftast är de, jag brukar säga att det är bra idéer. Ska man inte fundera så mycket på. Framförallt ska man inte berätta för mycket om dem för andra. För när man har bra idéer så blir man ofta en spegel för andra människor. Och det finns alldeles för många människor som säger att ja, men det ska du inte göra, det är för svårt. Då är det bättre att hålla tyst. Och en bra idé kan man också prata sönder. Och då är det väldigt viktigt att man åker och testar den. Och en viktig del i mitt sätt att arbeta, det har varit att man kunde åka och arbeta även om man inte var säker på slutresultatet. Att erfarenheten var lika viktig som det resultatet man kom hem med. Och då blir det ett annat tidsperspektiv. Då blir, när erfarenheten är den viktiga. Sen har det visat sig att det har blivit en del böcker och utställningar ändå. Men för mig har det alltid varit att jag har gått på min intuition eller att det här vill jag undersöka. Men hur skulle du säga att fördelningen är på insålda jobb och spekulationsjobb? Ja, det är väldigt spekulativt. Det har blivit bättre med åren, men det är ju därför att man har byggt upp relationer med olika redaktioner. Men visst har man tagit många chanser, det har man gjort. Per och Arne diskuterar lite grann det här då med hur farligt det är att åka ut till de här delarna i världen där det är mycket krig och konflikter. Och du har varit ute och vänt i världen. Du har bland annat bevakat i Gaza. Ett par omgångar har du varit där. Och du har även dokumenterat gatubarnen i Mexiko. Ja, jag tror att det är stor skillnad på om man jobbar under längre perioder eller om man jobbar väldigt kort. Det säger sig nästan själv att om man arbetar korta perioder så vet man mycket, mycket mindre. Och då är det ju jätteviktigt att ha fixare eller chaufförer eller folk som talar om en vad man kan ta sig fram. I Mexiko jobbar jag en period i 10 år, 3 till 5 månader varje år i Mexico City. Och där hade jag inte någon som hjälpte mig på det sättet. Jag hade några som introducerade mig till var på gatan jag skulle arbeta. Men sen tog jag mig fram själv. Och då jobbar man lite annorlunda. Därför att då, ja, man lär sig. Alltså, taxichaufförerna på hörnet eller de som säljer mat. Eller man pratar med dem och man bygger upp ett nätverk av sig själv. Men det är väldigt långa processer. Gaza har varit annorlunda. Där, på vilket sätt då? Ja, dels, jag menar, vad ska man säga så här, att det finns ju både då externt, det finns liksom den israeliska hotet som hela tiden finns där. Men där skämtar man ju ofta kring, alltså journalister, det fanns ju ett hotell i Gaza där de flesta journalisterna brukar träffas när israeliska flygplan åkte in och bombade. Då sa man alltid det att för det mesta så vet väl israelerna vad de gör. Men sen har ju situationen där också förändrats. I kraft av att det blev interna stridigheter inom Gaza. Och det var liksom några fall här 2009 eller 2011. Var det 2011 som var senaste gången du var där? Ja, 2011. Ja. För 2012 då åkte jag runt Gaza och fotograferade. Men 2011 var jag där i 3 månader. Och det var i samband med att det var en italiensk aktivist som var väldigt omtyckt, hade gjort väldigt mycket för Gaza, som faktiskt blev mördad där nere. Och då blev ju säkerheten, alltså då fick man tänka på ett helt annat sätt. Jag var van att resa runt på egen hand, taxibilar, bussar och så vidare och så vidare. Men då var jag tvungen att arbeta på ett annat sätt. Och då får man använda sig av min samarbetspartner som var Palestinian Center for Human Rights helt enkelt. Hade du några speciella säkerhetsföreskrifter, eller på vilket sätt hörde du av dig hemåt? Var det en gång om dagen eller det var inte så pass illa ändå som troligen det, situationen i Syrien? Nej, alltså, jag hade ju en organisation som jag samarbetade med som jag träffade varje dag.
Och vi gjorde några förhållningssätt att ibland har jag till och med bott privat i Gaza. Det gjorde jag 2009 när jag var nere i 3 veckor. Och det var kontakter jag fick genom Palestinian Center for Human Rights. Men i 2011 då bodde jag på säkrade hotell med vakter utanför, alltså lägenheter som var säkrade. Och till exempel en sån sak att jag använde bara taxibilar från det taxibolag som de använde. Och man ringde alltid och bestämde dem. Va? Och absolut om man var ute efter mörkrets inbrott. Men det farliga kan vara när man arbetar med organisationer som på en plats i Gaza, att de har också ett behov för att hålla nere sin egen rädsla också. Det kan ibland vara svårt att få någon slags reell bild av hur farligt det är. Va? För jag träffade också folk som sa men det är inte så farligt då. Ta det lugnt och så vidare. Och så hörde man samtidigt om att folk var rejält rädda. Va? Ibland blir man någon slags också kanal för att ibland lugna dem. Jag vill inte säga Palestinian Center for Human Rights, men en del människor. Så det är väldigt viktigt när man vet vem man frågar när man är i en sån här situation. Alltså. Hur mycket tror du att det var för rädslan eller att de ville styra storyn? Det är faktiskt jag som kom till dem och talade om vad jag ville göra. Som de inte riktigt var med på första gången, men som de senare har, eftersom det blev en bok med de här privata lägenheterna. Jag hade ju fotograferat 2001-2002 traditionella reportage för Vi och Dagens Arbete med begravningar, demonstrationer etc. Alltså mycket gatufotografi, svartvitt. Och när jag kom tillbaka i 2009 så ville jag bara fotografera det privata. Och det tog ett tag innan de gick med på det, för de sa ju, men vad med moskéerna, vad med fabrikerna, vad med skolorna? Och då sa jag det att ja, men ni är experter på Gaza, men bilden av er liksom i media i väst, va, den är ju mest män med vapen och kvinnor som gråter. Va? Och det privata ser vi inte så mycket av. Och så gick de med på det och så gjorde vi en bok tillsammans. Och sen dess har vi haft en dialog där. I princip har jag, om jag haft en idé så har jag kunnat göra den. Var du rädd någon gång? Ja, det är klart. Om man inte är rädd så, jag vet inte. Ja, om man inte är rädd då tror jag att man är... Nej, det vet inte fan vad man är. Antingen är man fullständigt kall eller så är man lite dum. Jag vet inte. Det vore jävligt märkligt om man inte var rädd. Men vad är det som motiverar dig eller driver dig att åka iväg till sådana här platser då? Ja, alltså när det gäller just Gaza så var det 2001. Det var så att just då var det väldigt mycket diskussioner om självmordsbombarna. Hur oförståeligt det var att människor sprängde upp sig själva som en slags protest. Och då tog jag kontakt med någonting som heter Gaza Mental Health Program. Det startades faktiskt på ett köksbord i Uppsala. Två läkare, David Henley och Henrik Pelling, ihop med Eyad Seraj, han som leder Gaza Mental Health Program. Och jag ville träffa föräldrar helt enkelt till ungdomar som hade liksom, ja, bombat sig själv i stycken. Och för att försöka förstå och vilka var de här människorna. Så det var så, det var på den vägen det började, va. Och sen är ju, jag menar, så kommer man till Gaza, det är ett extremt litet område. Jag tror att det är mindre än Öland. Det bor 1,5 miljoner människor. Och jag menar, man pratar så där lite abstrakt om ett världens största fängelse, va. Men det blev väldigt viktigt för mig att börja berätta historier därifrån. Jag tyckte att det var nödvändigt. På vilket sätt tror du att det är att du återkommer till de här typen av ämnena? Många av dina reportage och dina utställningar handlar ju väldigt mycket om mörker och socialt arbete. Kan det vara din tidigare bakgrund som biträdande psykolog? Eller vad var du utbildade till en gång i tiden? Ja, en gång i tiden. Men det är väl så. Jag brukar säga att jag brukar försöka komplicera tingarna. Va? Att oftast är det så. Jag har gjort... I Danmark, jag brukar säga, jag har inte bara jobbat, vad ska man säga, långt bort. Jag bor ju i Köpenhamn. Va? Så jag brukar säga att just nu så står det 4-4. Och det är böcker. Jag har gjort 4 böcker i Danmark, i Köpenhamn där jag bor. Jag har gjort 4 böcker utomlands. Så att jag jobbar ju både där jag bor och runt omkring. Va? Men det är väl ett intresse för en identifikation med människor som har det svårt. Va? Men att försöka... komplicera bilden och inte göra den så enkel. Så även om det handlar om min vän Bett som har varit prostituerad och narkoman,
som jag lärde känna när hon var 33 och idag 64 år. Vi har gjort 3 böcker och vi har gjort en dokumentärfilm och vi har gjort utställningar tillsammans. Så är det egentligen samma historia när jag arbetar i Gaza också, att jag försöker vända och vrida. Jag försöker liksom att berätta en historia på ett annat sätt som vi normalt sett inte så ofta ser. Hur tror du att den här formateringen av dig själv gick till då? Att gå från psykolog till fotograf? Jag tror att det var en jävla tur faktiskt. Alltså, jag tror att dels har jag varit privilegierad, tycker jag, att jag har fått arbeta, prata med honom om det, och sa det, att jag har fått arbeta väldigt lång tid med projekt. Du säger att jag har kunnat fått arbeta tills jag tyckte att det var slut. Du säger, jag behövde inte tänka att jag har en deadline, det måste vara klart om en vecka. Utan jag har skapat möjligheter för mig att få arbeta tills det kändes faktiskt mer i magen än i hjärnan. Att nu är projektet slut och nu kan jag liksom släppa det. Och nu tar det form antingen. Och då har det oftast undervägs tagit form som flera reportage i olika liksom tidningar. Och så kan det bli till en bok och så kan det bli till en utställning. Ibland har det blivit till en film. Va? Och jag menar, även i Gaza-materialet så vann jag en World Press-foto på det. Så därför har jag rört mig på väldigt många olika liksom nivåer i medievärlden. Och det har också givet mig möjligheter att få stipendier som har, alltså konstnärsstipendier som har gjort att det är lite lättare att arbeta och få tid. För det är tid för mig ligger privilegiet ligger i att få tid att arbeta med ting och undersöka dem. Men det låter nästan mer som att du är kvar i socialarbetartänket. Ja, jag hoppas inte man ser mina bilder. Nej, men just att det här att hela tiden beskriva och skildra statens övergrepp mot individen eller enskilda individer som har råkat ut för, jag tänker på barnen som du har skildrat från Rumänien, Ceausescus barn, där de barnhemsbarnen har då fått blodtransfusioner med smittat blod exempelvis. Det är ganska så mörka och tragiska historier. Ja, det är också en effekt av att leva under en diktatur helt enkelt. Att det var möjligt och att det fanns paralleller till andra världskriget. Alltså de här barnen hade inte egna kläder, de hade ett nummer. När du kom på barnhemmen eller på sjukhuset så hade du Galats paviljong C. Det var de HIV-positiva barnen. I barnhemmet i Tjernavodda hade du nummer 18. Så det fanns ju en slags, vad ska man säga, en dehumanisering eller en uppdelning är att vi är människor då, eller de som arbetade med dem, och de här barnen är någonting annat. Va? De som dog 94, de blev inte ens, vad ska man säga, begravda. Det fanns liksom ingen, man har inte skrivit ner deras namn. Va? Och det här är ju liksom då direkta kopplingar till andra världskriget. Där, jag menar, det var säkert vakter som var alldeles fantastiska morföräldrar och tog väldigt väl hand om sina barnbarn, men var förfärliga vakter. Va? Och det är ju någonting som är rätt allmänmänskligt egentligen. Va? Att vi, som vi alla har i oss. Va? Vi har ju den här förmågan att uppleva en sorg och samtidigt lägga den till sidan och så fortsätta leva. Det är ju en styrka vi har som människor. Va? Det är ju samtidigt någonting vi måste vara på vakt över. För att om vi gör en för stor uppdelning med den ena sidan och den andra sidan inom oss själva, det är ju då liksom man kan bli en lägervakt i, liksom i ett koncentrationsläger. Va? Så jag vet inte. Men det har aldrig känt så att du vill tillbaka dit och jobba med volontärarbete. Utan du känner att jag är där som fotograf. Ja, fast den där rollen, den blandar. Ju längre tid man arbetar så är det svårt att bara vara fotograf. Alltså. Det är då, jag menar, om man går ut och jobbar under en längre, och det tror jag alla vet här, det är säkert många som har jobbat med film och annat och så vidare, så vet man ju det att det är jävligt svårt att bara vara liksom fotograf. Men jag undervisar ju väldigt mycket och har internationella kurser, och då är det ju så här att man kan ju fan inte hålla på och sitta och diskutera digitala filer med folk, utan det är ju, man måste ju använda sig själv som person, va? Så gillar man fotboll, då är det väl fotboll man ska prata med. Eller gillar man matlagning, så är det det man pratar om. Eller hästar, eller vad det nu är. Utan man måste ju använda sig av sig själv som människa. Va? Och det märks framförallt i de längre projekten. Jag menar, går man ut och ska ta ett porträtt på någon, så är man oftast lite trevlig. Och så ska de se hyggliga ut och trevliga ut. Så går man därifrån och så ska det förhoppningsvis vara ett okej jobb man har gjort. Men om det är längre projekt så ställer det, tycker jag, kanske större krav på att vara människa, mer människa än fotograf. Va? Sen är man där för att ta bilder.
Upplever du på något sätt att det är skillnad att jobba i Skandinavien eller i andra delar av världen? Hur pass nära du kommer dina personer som du ska skildra sånt där? För ofta så kan det vara lätt att man kanske vågar eller att man går närmre och har mer utstuderat med bilder, att man utlämnar folk ju längre ifrån det härifrån. Jo, nej, men det är klart. Alltså det där är ju egentligen en lång diskussion. För att jag menar, om man tittar på mitt samarbete med Beto som var prostituerad och narkoman, som går väldigt tätt på, som väldigt, i Köpenhamn. Ja, i Köpenhamn, ja. Som är väldigt intima situationer, både med kunder och utan kunder och på Instagram och allt möjligt. Va? Så har det gått väldigt tätt på. Men det handlar ju också om medan till exempel i Mexiko, att även om sexualiteten var väldigt viktig på gatan och att många hade varit prostituerade, såväl ungdomar, både killar och tjejer, va, så är det så att där kom jag aldrig riktigt så nära tjejerna, därför att där var det liksom mer tabu. Va? Man brukar också säga så här att om du vill fotografera människor som har sex i Norden, det är alltså förhållandevis enkelt. Det är bara att söka sig till rätt grupper och så kan man göra det. Men skulle du pröva att göra det till exempel i Gaza, så skulle det inte alls fungera. Och jag menar, kommer man till Gaza som man, så är det alltså, så tror jag till exempel att kvinnliga fotografer kan göra helt andra jobb och mycket, mycket mer intressanta på ett annat sätt. För just du har inte, som man har du inte möjlighet att komma till, nej. Det finns vissa områden. Du träffar kvinnorna vid begravning, ja, möjligtvis. Ja, jag sa det. Det är väl den enda gången man kan vara ensam i ett rum med liksom 50 kvinnor i Gaza. Det är under begravning. Då är det okej. Okay. Alltså, men hur känns det då? Du är ju där för att skildra privatlivet som har varit en del i den senaste gången som du var där. Att denna gången så tänkte du att nu ska jag skildra privatlivet och inte den vanliga mediala bilden, ja, av Gaza. Alltså 2001-2002 gjorde jag rätt traditionella reportage. Jag gjorde ett reportage som försökte skilja sig från det. Jag gjorde Vägen till havet i en stad som heter Khan Yunis. För i den tiden så gick vägen från havet från centrum, förbi affärerna, förbi fotbollsplanerna, sjukhuset, marknaden, upp i flyktinglägret. Och sen tog det stopp, för sen fanns det en israelisk bosättning på den tiden. Så såg människorna i Khan Yunis, kunde se havet, men de kunde inte ta sig ner till havet utan att gå igenom israeliska bosättningar, eller alltså sådana här militära posteringar. Så därför det jobbade jag väldigt länge med att göra det reportaget. Men annars, förutom det, så det med det privata, det kom faktiskt efter en kritik från en palestinier som skrev in till Dagens Arbete. Att vad var det för fotograf som hade varit i Gaza? Tror han verkligen att de här bilderna, de var ju för sig bra, men tror han verkligen att det är så där livet ser ut i Gaza? Och det där följde med mig under många, många år. Även om jag inte åkte tillbaka och jobbade då, för att jag jobbade med ett annat projekt som tog all min tid och jag hade småbarn. Och då funderade jag, så när Operation Cast led, liksom när den attacken kom, så kom jag inte in under. Jag försökte komma in, men kunde inte komma in, men kom in efteråt. Och så här i efterhand tror jag att det var riktigt bra. Därför att när det smäller, när det är väldigt aktivt, va, då rycker man nästan och fotograferar. Man har ju oftast det är svårt att vara kall och tänka sig om och kanske tänka på ett annorlunda sätt. Så jag kom in en månad efteråt och då fotograferade bara privata hem. Och då börjar också den andra serien som heter What Life Looks Like. Och det är ju egentligen löjligt enkelt. Men jag avfotograferade alltså människors familjealbum. Så det blev en annan del av det här kapitlet. Va? Och på den vägen är det. Och sen så försökte jag göra en dokumentärfilm som skulle heta The Good Memories. Där jag ville att familjerna som hade förlorat någon under Operation Cast Lead skulle berätta om de goda minnena istället för sorgen. Jag ville göra liksom tvärtom. Men jag hade ingen budget, jag hade inte heller någon som, film är ju rätt liksom krångligt. Men det blev någonting helt annat, för jag hittade nämligen dels familjebilder, men jag hittade videofilmer som människor hade tagit med sina mobilkameror. Alltså hela mediebilden ändrar sig också i Mellanöstern. Jag menar, och jag fick fatt i några, den första jag fick fatt på, det är en advokat som heter Garib som har filmat sig själv när han väntar i 7 minuter. Då tänkte jag, men det är precis det man gör i Gaza. You are killing time. You are waiting for nothing to happen. Alltså, waiting for Godot. Och när jag hade de 7 minuterna så tänkte jag, det måste finnas fler såna här. Så började jag leta. Jag klippte en eländig dokumentärfilm efter 2 månader. Men efter 3 månader
så hade jag samlat material som jag kunde göra den här videoinstallationen som är filmer som inte är redigerade i, men som är som de är filmade, och där huvudpersonerna, det är också två killar som spelar fotboll med en tupp i 9 minuter. Det är så mycket som jag inte ens kan hitta på eller hade fantasi till att förstå, va? Och det har jag klippt ihop då till en videoinstallation som heter Killing Time, som sen har givit namn till den nya boken. Och på den vägen är det att idén har utvecklats. Och den sista idén när det gäller gaser, det är From a Distance. Och det var liksom att det finns en dröm där nere att om man håller folken åtskilda så ska allting gå bra och det ska vara frid och fröjd. Så jag åkte runt Gaza och fotograferade Gaza från Israel. Så man ser bara små delar av Gaza med det mest vackra landskap. Och sen är det så att även om jag är fotograf så vet jag ju det att fotografi är bra på att göra människor nyfikna, att beröra människor, att de vill gärna liksom leta sig vidare i ett material. Men det är inte så bra på att förklara. Så lägger man en bild 1, 2, 3 eller 3, 2, 1 så kan det betyda helt olika saker. Så samspelet med text och bild alltid är jätteviktigt. Alltid, va? Ja. Så att Judith Butler har skrivit texten till Killing Time. Hon är en sån filosof och politisk aktivist och som har skrivit mycket om krig och människors liv i krig, va? Och i Mexiko så skrev Elena Poniatowska texten som hon, äldre kvinna, följde med mig ut på gatan. Va? Och i Rumänien så skrev Herta Müller texten. Och ofta har jag försökt att välja någon som kommer från, det kan man inte säga om Judith Butler, men hon har skrivit mycket om hur det är att leva i krig. Men de andra författarna är människor som har levt i den kulturen som jag har varit besökare i. Och har en koppling till där du precis besöker. Ja, precis. Mm. Hur tänker du inför framtiden då? Som sagt, Sverige har nu, jag vet inte om man ska säga att vi har blivit mer och mer indragna i det internationellt. Men om Martin och Shibby Persson då, som har suttit fängslade och är hemma igen. Och så nu Falkehed och Hammarström har råkat illa ut. Vågar du ge det ut igen? Ja, det tror jag, men man tänker sig om. Va? Men det händer också en skillnad när man får barn direkt, tycker jag. Där påverkar också en slags risktänkande direkt. Men så där generellt kan man ju inte säga, liksom, vågar man se ut eller inte? Man kanske är mer noggrann med att undersöka förutsättningarna idag än jag har varit tidigare. Mm. Okej, jag tänkte att vi också skulle ta och titta på lite bilder. Ja. Ja, du har ju då tagit med dig lite bilder från utställningen som har visats här i Malmö, Ceausescus barn. Och det handlar lite grann om hur barnhemsbarnen där, hur de såg ut helt enkelt, vad som hände efter den här skandalen med HIV-smittat blod. Precis. Ja, jag kan väl göra så här rätt kort att jag visar, därför att det är ju så här att det bildmaterial jag visar är ju, börjar ofta som reportage och som traditionella reportage, och sen genom att jag återvänder då, därför att jag tycker att det här är då viktigt av olika anledningar, så omformulerar jag det liksom visuellt så att det får ett annat bildspråk, va? Och egentligen kan jag väl bara visa exempel på det, och sen tycker jag hellre att ni får fråga vad ni är intresserade av att veta. Därför att om mig eller hur jag ser på, vad ska man säga, rollen som fotograf idag. Därför att eftersom jag jobbar också med utbildning så är det ju liksom tankar man gör sig hela tiden. Jag ser ju också hur hela marknaden förändras. Man kan säga att vi frilansare hade ju för 10 år sedan så tror jag hade en inkomst på 100 000 per år från Mira, alltså Picture Agency, som man sålde bilder. Det är ju i princip försvunnit. Så det var ju därför att, så kan man säga så här, när du berättar, Arne, om hur det är i Italien, att frilanserna och vad de jobbar för, att de är tvingade in i en institution, så är vi fortfarande alltså relativt privilegierade i Norden. Jag menar, som fotografer kan vi alltså, om vi gör böcker, söka både författarstipendier och konstnärsstipendier. Va? Så det finns ju, även om man inte kan leva på det, så finns det ändå ett rätt stort stöd, va? Men jag har också funderat väldigt mycket över rollen eller fotografrollen, va? Hur man kan förändra den. Va? Och, jag vet inte riktigt. Jag tror att jag visar lite bilder. Jag tror inte jag behöver säga så mycket, för jag har introducerat det, varför jag har arbetat i Rumänien och varför jag har jobbat i Gaza. Så jag visar bara lite bilder som någon slags axplock. Och så, ni får gärna avbryta mig och ställa några frågor om ni vill.
Det här är Titsa. Hon var en liten flicka. Man kunde ju, när man kom ner så kunde man ju klart märka att barnen var väldigt rädda. Man kunde känna på sin egen kropp. Va? De var ju rädda. Även om man kom och var vänlig så var de rädda för bara man skulle ta deras mugg eller om man skulle ta deras mat ifrån dem helt enkelt. Många gånger så blev de ju tvingade att äta maten väldigt, väldigt snabbt. Va? Det här är ett barn från barnhemmet i Tjernavodda. Som ni ser så står det 18. Och det var de HIV-positiva barnen där. Det här är Laura, det är också från Tjernavodda. Florin från hospiset i Tjernavodda. Det tog faktiskt rätt lång tid innan jag vågade gå upp på hospiset. Men det visade sig att när man kom dit, att när barnen fick mat och kärlek, det var alltså rätt många engelska sjuksköterskor från en engelsk NGO som arbetade där, va? Så var det väldigt många av barnen som levde upp och fick ett någorlunda bra liv. Va? Men visste du om barnen skulle leva nästa gång du kom dit då? Nej, det visste man inte. Va? Och det var ju, om man pratar om rädsla så var det så att när jag gick in på barnhemmen eller på sjukhusen så var det ju så att barn känner direkt om man inte liksom vill slå dem eller om man vill hålla dem borta. Så de kände ju, här kom det då en fotograf, och när man jobbar, det är så här rent fysiskt, och jobbar med en liten kamera så är det väldigt lätt att fly, och det är väldigt lätt att springa iväg och gå till nästa rum där det fanns någon personal. Så det är en av anledningarna till att jag valde att jobba med en hasselblad och stativ. Alltså det var för att göra mig själv långsam, va? För att lära mig hantera, vad gör man? Alltså plasthandskar, har folk blod på händerna så måste du kunna lära dig hantera det. Hanterar du HIV-smittan? Så det var en del av min egen rädsla, och därför bestämde jag mig för att istället för att vara snabb, som jag ofta var på gatan, till exempel i Mexiko, så bestämde jag mig för att bli långsam. Och det är man med när man arbetar med en hasselblad och ett stativ. För det kan jag tänka mig just en annan typ av rädsla då, om du blir du och jag med barnen och de tyr sig till dig. Och tänkte du någon gång att kunde det hända någonting med de hade smittat blod? Och, ja, men det är klart. Men det är ju någonting som man måste tänka över. Du måste ju liksom, och det pratar man ju då ofta med antingen sjuksköterskor eller du pratar med de NGO:en. Alltså vad gör du om det är blod till exempel, plasthandskar, och vad kan du göra? Vad ska man passa på med, va? Men det där handlar lite om min roll också, va? Jag orkar oftast inte bara vara i en... Alltså man kan ju ibland undra över sin egen roll som fotograf. Och därför tar jag ofta en annan roll. Va? Att jag hjälper till. Jag hjälper till att servera mat. Eller jag tar med några ungar ut och spelar fotboll. Eller, alltså jag gör andra saker för att bryta rollen. Alltså, som fotograf så är man ju en betraktare som står i princip utanför. Och man brukar säga det att det finns en cirkel där man fotograferar och fotografen står utanför. Jag försöker åtminstone göra en del för att komma in i cirkeln. Och det kan man ju säga även om Bett, nu visar jag inte de bilderna här, va? Men jag tror att under 2 års tid så fotograferar jag 100 rullar film. Det är ingenting. Jag menar, jag var 3 månader i Mexiko och tog 120 rullar film på 3 månader. Va? Och det vill säga att det var enormt mycket tid som jag spenderade med Bett där vi talar helt enkelt. Hon berättar om sitt liv och jag är nyfiken på hennes liv. Va? Så därför blir den här, alltså den traditionella fotografrollen där man går in i ett rum och fotograferar och går därifrån, den tror jag hellre att jag försöker att bryta. Jag behöver också tid för att se, för att formulera mig. Alltså som fotograf, det kanske, jag vill inte säga någonting om folk som skriver, för det är farligt. Men som fotograf så behöver jag oftast väldigt mycket tid på mig för att formulera mig. Och den tiden vill jag gärna ha på fältet. Sen när jag kommer hem så väljer jag ut. Va? Jag brukar ofta säga det. Därför är jag inte så förtjust att jobba ihop med journalister. För de tycker att de är klara. Nu har jag gjort intervju, nu går vi. Alltså nu menar jag så här lite mer traditionellt. Va? Med folk som inte hänger i månader på gatan. Va? Men det är väldigt svårt som fotograf att få det till att stämma med den här liksom var man spenderar tiden någonstans. Men jag spenderar väldigt mycket tid ute där jag fotograferar. Och sen där hemma, då är det mer liksom att välja bilder och redigera så att säga. Va? Och jag vet inte om det är en fördom. Men det kan ibland vara svårt för mig att jobba ihop med. Ofta, det är därför jag ofta kopplar på författare i efterhand. Eller jag tar med dem ut när jag har gjort mitt arbete. Så nu vill jag ha någon som kan skriva om det här. Jag menar, Herta Müller... Hon skulle inte skriva om barnen, för hon visste ingenting om barnen. Hon skulle skriva om hur det var att leva under Ceausescu.
Medan däremot Elena Poniatowska, som roligtvis har fick det här Cervantespriset precis i år, vilket är skoj, hon var med ut i 3 veckor på gatan. Så det är lite olika. Men skillnaden var ju att jag hade spenderat då 3-4 månader i 10 år på gatan. Så. Men hon var en väldigt klok och väldigt bra skribent. Hon skrev en fantastisk text. Men det är kanske lite om de olika förutsättningarna som man har som fotograf och journalist eller vad man ska säga. Så det är klart, ju mer konceptuell man blir som fotograf så sitter man ju hemma också och tänker och så går man ut. Jag menar, Gaza fotoalbum är gjort på 3 veckor. Jag har aldrig jobbat så snabbt. Så det är också, det är liksom då bygger det ju liksom på en konceptuell idé och ett nätverk. Ja. Det är intressant det här, när jag fick utställningen här på Malmö museum, då ville personalen inte komma och se utställningen. För de tyckte att den var så förfärlig. Och då bad jag han, museumsdirektören eller vad han nu heter, att om jag inte kunde få hålla ett föredrag för all personalen. Och det gick de med på. Så det gjorde jag. Och det tyckte jag var rätt bra, därför att det är faktiskt så här att idag så är Rumänien, idag har alla människor som är HIV-positiva i Rumänien, de har rätt till medicin och får medicin. Samt att det här, Rumänien har blivit en förebild för fattiga länder där HIV-smittan finns, hur man har hanterat det. En av de NGO:erna som jag jobbade med, som var stöttad av Rädda Barnen i Sverige, de var med och skrev lärohandboken för sjuksköterskor i Rumänien och skrev om den till exempel, va. De var också de som skapade det bästa exemplet på vård för HIV-positiva i Rumänien. Så även om de här bilderna är från 94-99, är väldigt, väldigt hårda, så gjorde jag en dokumentärfilm 2003, tror jag det var, 2002, för Världskulturmuseet, va? Där vi intervjuade tonåringar och vuxna. Men en del av dem har klarat sig då? Ja, visst. Absolut. Ja. Absolut. Den här flickan som du hade här. Ja. Det är en väldigt gripande historia. Ja. Och Claudia. Du berättade någon gång att flickan hade slängts på soptippen som spädbarn. Mm. Att råttor hade kommit dit och börjat äta på hennes fötter. Ja. Men hon räddades innan hon var helt uppäten. Och sen levde hon på det här hospiset, som sagt. Det svåra här kan man säga att det finns ju mycket, mycket hårdare bilder än det här. Och det svåra var väl inte att göra hårda bilder eller svåra bilder. Det svåra, det var väl att göra bilder som där de liknar våra egna barn, kan man säga. Ska vi titta lite snabbt på Gaza? Har ni, är det okej eller? Ja. Vi vill se. Jeps. Ja, då börjar vi 2001-2002. Jag har ju berättat en del om det, så det är bara för att visa vilken typ av bilder som jag tog och som jag publicerade då i Sverige och i Danmark. Har arbetet varit genomgående i svartvitt? Ja, den tiden jobbade jag i svartvitt. Egentligen är jag traditionellt sett är jag en svartvitt fotograf från början. Fast sen har det blivit allt möjligt. Färg och så vidare. Det är också märkligt när man arbetar. Det är också att uppleva vad som är, hur det skiljer mellan olika kulturer. Vad som är privat och inte privat, till exempel. Jag menar, det kan vara svårt att gå in och fotografera, som sagt, i ett hem med en kvinna. Om man är man, alltså. Men vi säger att
Man tar några män i en ambulans som har blivit liksom bombade av en israelisk helikopter. Och man går in i ett bårhus. Så det är inget svårt som fotograf att vara in i ett bårhus och fotografera de här döda kropparna. Och det är väldigt annorlunda. Alltså när man funderar kring vad man kan göra och inte kan göra. Om man är klar över vilka begränsningar som ligger i det man... Kanske inte det man tänker, men det man representerar i kraft av det man är. Då påverkar det verkligen en sätt att arbeta, eller det speglar sig. Och därför tycker jag att det är väldigt intressant med speciellt kvinnor som jobbar i Gaza. Det här är... Den är ju i färg. Det är färg, ja, precis. Som är väldigt... Ja. Hemtrevligt. Ja, det här är Rasmi Jabers fotoalbum. När jag kom in genom dörren till Rasmi Jaber och ville fotografera hans hem som hade blivit liksom då 2009, alltså beskjutet av israelerna, så frågade han mig: "Var kommer du ifrån?" "Jag kommer från Sverige." "Och Sverige", sa han. "Jag har spelat basketboll i Hofors." "Har du det?" sa jag. Och så var det ju te och kaffe. Och samtidigt den gången hade jag en idé om att jag ville fotografera de här lägenheterna. Men jag ville också se, jag hade redan då idén om hur såg folks familjealbum ut. Alltså hur såg ett vardagsliv ut för 10 år sedan, 20 år sedan. Vilka bilder tog man för sig själv? Och han tog fram den här. Och i det ögonblicket så visste jag, jag ringde till min fru andra dagen och sa: "Nu har jag titeln på boken." "Så du är inte klok, du brukar alltid vara så långsam." "Den kommer att heta Gaza fotoalbum och jag har liksom också omslaget på boken." Och det blev, jag fotograferade av det här och det jag gjorde boken sen. Men det är inte så trevligt sen när man väl börjar titta i boken. Nej, därför att det var ju en väldigt intensiv attack. Det var ju liksom på 3 veckor så dör det mer än 1400 människor, palestinier, va? Och det var ju, jag menar, attacken hände någon gång mitt på dagen. Och det ska man ju veta i Gaza, att man har dubbla skift när det gäller skolor. För det är ju så många barn, va? Så man skiftar där mellan 11 och 12 någon gång. Då skiftar man klasser. Och det var då attacken, den första attacken skedde. Och det var då man tog ut framförallt polisstationerna. Men det här var att gå runt med Palestinian Center for Human Rights, deras fact finders. De hade ju, det är ju deras uppgift att samla in statistik helt enkelt. Va? Så vi gick runt, jag gick runt med dem. Jag hade en som hjälpte mig att översätta. Vi fick lov att komma in. Vi tog namnet på familjen, om någon hade dött eller vad som hade hänt. Och så var det egentligen bara ett insamlande av dessa privata lägenheter utan människor. Men ändå tydliga spår från att människor har varit där och bott och levt. Absolut. Men det är ju ett sätt liksom, jag menar, det är också så att man har, jag vet inte, men många människor som inte har varit i Gaza, man har ju, det hade jag också, en verkligen märklig bild av vad Gaza är. Jag vet faktiskt att Medelhavsmuseet i Stockholm hade en fantastisk utställning där man visade på att Gaza har ju varit en handelspunkt, alltså sedan Egypternas tider. Det här har varit en väldigt rik plats, va? Och efter det att Arafat kom tillbaks, alltså palestinierna har på många sätt, precis som judar har blivit tvingade ut runt omkring och leva i olika länder, så var ju också, alltså palestinier har ju bott i Saudiarabien och Kuwait och många av de här olika länderna, men utan rättigheter, va? De har inte ens kunnat äga sitt hus eller sin bil, va? Så de har inte haft några rättigheter. Så när Arafat kom tillbaka så var det många som valde att flytta tillbaks, va? Så i Gaza finns det, samtidigt med att det finns jättestor fattigdom, också faktiskt en stor rikedom har funnits och massor med utbildade människor, va? Ja, börjar vi få ont om tid eller? Så kör vi bara på lite grann. Vi kan väl passa på att fråga om det är någon som har någon fråga. Eller är det ont om tid? Det är ont om tid. Men då tror jag vi stannar här vid lägenheterna. Så där. Vi stoppar där. Så, med tidsbristen som skäl. Tack så mycket. Ja, tack. Jag ska bara säga att det här är en debatt som vi ordnar tillsammans med journalistutbildningen i Lunds universitet och med journalistutbildningen vid Skurups folkhögskola.
Så det finns ju goda skäl, tycker jag, att släppa in publiken också för frågor. Så att jag ska se till att ni får tid för det. Och att, så att, säga, att ni inte behöver sitta tysta hela kvällen. Japp, kvällens ämne är rädda, anpassliga och fega och oljiga. Och så. Hur har vi journalister påverkats av den förändrade situationen i vår bransch då, de yttre villkoren för vårt arbete? Hur har det påverkat journalistrollen, kan man säga? Det är väl egentligen kärnan i kvällens debatt, kvällens diskussion. Och panelen består av Maja Ljung, journalistutbildningen Skurup, Andreas Mattsson, journalistutbildningen vid Lunds universitet. Båda har också synts till på Sydsvenskan då och då, och också på andra tidningar, på Kvällsposten och så vidare, men innan de gick in i utbildningsväsendet. Magnus Kvick, som är områdeschef, heter det, Sveriges Radio Syd. Och det är alltså de ungefär samma område som PK Södra, kan man säga. Kristianstad, Blekinge, Malmö, ytterligare något. Halland. Ja. Som sagt. Och sen Helena Hjärta, som är chefredaktör för tidningen Journalisten. Alltså den tidningen som ges ut för Journalistförbundet. Jag tänkte ändå börja med en fråga som knyter an till våra kollegor i Syrien. Och det är just detta som vi också varit inne på tidigare, men för att få lite kontinuitet. Att det är huvudsakligen här frilansare som så att säga, råkar illa ut utomlands. Och som det rapporteras om i medierna. I vad mån tycker ni, och det här är en allmän fråga av vem som helst får svara, att man kan relatera det till de förändringar man kan se i branschen, det vill säga... ökad kostnadsmedvetenhet, kan man sammanfatta det då, i branschen. Om man tar precis det som händer i Syrien, så är det svårt att se att någon redaktion, oavsett hur många korrespondenter man har, skulle ha skickat någon till Syrien just. Men däremot så finns det en allmän neddragning av utrikeskorrespondenter. Sveriges Radio behåller ju väldigt många av sina, men om man säger stora dagstidningar har ju dragit ner väldigt kraftigt på utrikesbevakningen. Sveriges Radio ska ju till och med öka antalet korrespondenter, är tanken framöver. Det kommer att bli starkare i Baltikum bland annat, och har ju utökat med 3 korrespondenter under en period också inom olika ämnesområden också, som reser runt. Men Sveriges Radio skulle aldrig skicka några heller dit under den här perioden som är, utan det är ju väldigt rigorösa utbildningar och omständigheter som gör att man tar beslut av att skicka iväg folk. Själv som ansvarig utgivare så försökte jag tvinga Timbuktu under första musikhjälpen 2008 att inte ge sig in för långt i Kongo. Men det är rätt svårt på hemmaplan. Esan var ju också med i den här musikhjälpen som var under det året. Och när de väl var där så var det väldigt svårt att stoppa dem. Men jag skulle bara vilja säga en sak, för det är också väldigt viktigt att det finns folk som vågar åka dit. Jag vet att de hade en debatt här om dagen i radio om att vi skickar inte folk och vi köper inte helst in efteråt, därför att då uppmanar vi frilansare att åka. Men det blir en väldigt konstig inställning, för vi kan inte säga nej, vi skickar inte, vi betalar inte pengar till er innan. Vi betalar inte pengar när ni kommer tillbaka, och ändå tycker alla att det är så otroligt viktig journalistik. Så det finns en annan svårighet kring frilansare som åker iväg till farliga länder. De behöver framförallt ha ordentligt med pengar. Maja? Ja, jag tänker att jag måste absolut få hoppa på, för att jag tänker så att om det är någonting som just nu i dessa ganska kärva tider stärker allmänhetens förtroende för journalistiken, så är det att vi är på plats i krigszonerna. Det är en slags gammaldags journalistik, fotarbete. Vi är ute och rör på oss där det händer saker. Och det är på ett sätt, jag tror att allmänheten tycker att det också är en mysko grej att de står i redaktionen att skicka folk längre. Faktiskt. Alltså att man slår sig gärna så här, och liksom, nu är vi minsann där. Men det är ju ingen som har stöttat frilansarna. Och jag upplever nog lite som du sa innan här, Kent, att stödet från de fast anställda, känslan av stöd till frilansarna, har varit ganska bristfällig, känner jag, liksom det senaste decenniet som har rört mig i frilanskretsar och jobbat frilans. Alltså det är ju liksom, har ju varit ett problem. Och nu så tänker jag att det blir ännu tydligare. Skicka ner dem, de får enorma risker.
Och så sitter man hemma på redaktionen och tar in byråmaterial bara. Alltså det är djupt problematiskt, verkligen. Andreas? Jag skulle väl lägga till det att vi från journalistutbildningen i Lund, vi skickar inte heller några journaliststudenter till Syrien just nu. Men det kanske är en självklarhet. Däremot så skulle jag vilja säga att jag tycker nog att med anledning av det vi diskuterar här idag, att det visar ganska mycket på relevansen och vikten vid journalistutbildningar. Och då tror jag att jag pratar för oss båda två faktiskt. Att vi vet ju inte vilken journalistik som, och hur den kommer att produceras i framtiden. Däremot är det väldigt viktigt att vi utbildar journaliststudenter på ett brett sätt till att bli producenter av journalistiskt material. Det kan handla om att man arbetar som frilans, det kan handla om att man kommer in i värmen på Sveriges Radio. Det kan handla om att man gör på en praktiksession på tidningen Journalisten. Men överhuvudtaget att vi rör oss över hela det här spektrat som också involverar print, webb, sociala medier, crowdsourcing, livegräv och så vidare. Men det kan vi komma tillbaka till. Jag vill ställa en fråga, förlåt. Får jag bara hålla fast en liten stund med det här första med frilansarna och hoten? Eller var det du tänkte gå vidare med? Ja, jag tänkte hålla fast vid det också, ja. Men först. Efter Johan och Martin så pratades det väldigt mycket om att man skulle bygga en fond tillsammans. Alla stora mediehus och alla arbetsgivare tillsammans med till exempel Journalistförbundet och Reporter utan gränser. Där det skulle finnas pengar så att en frilans skulle kunna få som en start eller få de här utbildningarna. Och det skulle jag verkligen vilja att man greppade tag i igen. Och verkligen försökte att, ja, så att det fanns pengar inför resan. Det jag skulle fråga om, jag modererade en studentafton just med Johan Persson och Martin Schibbye för ett antal veckor sedan, en månad sedan i Lund. Och plötsligt så slog det mig där när att det var så konstigt att för bara 10-15 år sedan, man glömmer så lätt, så var det så självklart att alla stora redaktioner hade alltid team på plats i konflikthärdar, även i ganska farliga konflikthärdar som Bosnien eller också i Rwanda faktiskt då i Kongo och Zaire samma med... så fanns det ändå svenska journalister fast anställda för stora redaktioner på plats. Och nu är det inte på det viset. Det är Sveriges Radio och SVT. Men annars är det väldigt, väldigt glest mellan de svenska besökarna. Och vad beror det på i så fall, om det är rätt uppfattat? Jag kan inte svara på vad det, jag kan naturligtvis bara svara på att det beror på att man prioriterar på ett annat sätt. Men det som är riktigt tråkigt är att man kallar dem sina egna. Du stod och pratade om att det var eran i Paris. Men inte ens Falkehed är ju fastare knuten än att han är stringer. Men ni ser honom som er. Men han är ingen korrespondent. Alltså för att vara korrespondent så ska man ju åtminstone få en lägenhet att bo i och man ska få en månadslön och sådär. Men... Sydsvenskan och DN har inte ens det förhållandet ju till Magnus Falkehed. Nej, och då är frågan, alltså, vad finns det för samband här mellan så att säga, de som allt hårdare, vad ska man säga, affärsmässiga pressen på branschen och just att vi inte är på plats i konflikthärdar. Är det bara det jag menar, är det bara säkerhetsmässiga överväganden som gör att vi inte skickar folk till Syrien eller finns det också andra överväganden? Ja, då säger jag att jag tror att det handlar jättemycket om pengar. Det är som du säger, det är skitdyrt att ha säkerhet på plats. Alltså göra dem säkra. Och det går ju inte bra liksom, i tidningsbranschen framför allt. Så jag tror det handlar otroligt mycket om pengar. Så tänkte jag bara säga att om bara glida in lite på utbildningsgrejen så tänker jag mer och mer. Och det är ju på något sätt det den här kvällen handlar om. Att vi har på något sätt försöker jag tänka som lärare att vi ska dels utbilda. Jag tänker så här tre grejer. De ska ha färdigheten när de går ut. Kunna skriva skit på notiser och ingresser. Tjoffa in prat minus, liksom vara spelbara. Men sen måste en otroligt viktig punkt för oss vara i alla fall motstånd. Och det är ett slags motstånd mot den utvecklingen. Alltså att vi ska bara in och så ska vi hoppa runt på olika tidningar. Man får aldrig kontinuitet, man får aldrig vara med i större projekt. Man får aldrig bli skickad någonstans och ha tid på sig att skildra en situation. Utan man ska bara in snabbt. Så vi måste bedriva en slags motståndskamp faktiskt på journalistutbildningen i Skurup i alla fall. Och sen den tredje, en allmän pepp. Kreativitetspepp. Eftersom om det är nu så att man som frilans kan åka iväg så har man ju på ett sätt också då mycket mer
möjligheter nu. Att det är kanske frilansarna som kommer leverera de storiesen som tidningarna måste ha för att överleva. Andreas har inte tror också Magnus på. Ja, alltså det handlar ju om pengar. Så är det ju. Och det är oerhört oroväckande den utveckling som är nu när det gäller att pengarna, att det går så dåligt för tidningarna så att säga. Jag har varit i Stockholm i 2 dagar och pratat om 2014. Jag satt åt med Silla Benke och vi berättade att jag skulle hit. Och hon betonade också det. Alltså det är ju ingen, det är oerhört allvarligt för hela medievärlden. För alla som lyssnar, som tittar, som läser. Alltså Sveriges Radio är jättestolt över sin kårorganisation. Och den kostar pengar och den måste få kosta pengar. Vi får fantastiska bilder från världen, från Nils Horner och med flera, Cecilia Udén och så vidare. Men det är oerhört oroväckande att pengarna inte räcker. Och de första att beklaga det är ju alltså vi som är journalister, vi som är läsare, vi som är tittare, vi som är lyssnare. Och det får inte vara på det sättet att det bara till slut är public service som har hyfsat råd att göra de här sakerna. För det är inte alls bra. Det jag skulle vilja lägga till, bara för att haka på Maja här, det är ju också att jag håller med dig i det mesta, och jag tycker också att det är viktigt att betona just det, att om man ska ha en journalistutbildning, vilket vi båda har, så måste ju förutom de här färdigheterna du pekar på, att skriva ingresser, hantera pratmanus på ett förtjänstfullt sätt och så vidare, så måste det också vara att vi ska tänka som journalister, för det är ändå det som måste vara vår affärsmodell, om man får säga så, att vi har bra idéer, att vi kan förvalta idéerna, att vi kan komma, att vi kan producera bra innehåll. Det är ju viktigare, det kanske är viktigare nu än på länge att vi pratar om det på utbildningarna och att vi också har det uppe för en diskussion. Där är socialiseringen. Jag måste bara få visa här. Den här boken här, en raritet kan jag säga. En illa tryckt bok från Bok Haverfors förlag 1974. Men det var en huvudlärobok på Journalisthögskolan när jag gick där på urminnes tiden 1977. Makten över medierna av den dåvarande rektorn Lars Furoff. Och han driver en tes där, nämligen att i princip ska all journalistik bli public service. Även tidningarna, privata, ska bli som public service. Och då journalisterna ska, som han sa, professionaliseras. Man ska bli nästan slags legitimerade revisorer i allmänhetens tjänst. Och så skriver han på slutet här, vad är det som karaktäriserar då en journalist? I förbegående nämner att man har lojalitet mot sin arbetsgivare, men det är liksom hastar han bara över i en parentes. Sen har man lojalitet mot 3 lojaliteter. Mot sin publik, mot en sak han berättar om, journalisten då, mot sin egen övertygelse. Det är liksom journalistrollen som lärdes ut då 1977. Det är samma som vi lär ut nu. Är det samma som vi lär ut nu? Det är det jag skulle fråga här. Det är samma i Skurup, verkligen. Alltså jag känner nog att vi har brandtal efter brandtal om detta. På något sätt. Alltså att man ska tacka nej till uppdrag som man tycker är förnedrande. Vi ska stå fria från pressmeddelande världen så mycket vi bara kan. Och vi har haft 2 väldigt givande besök de senaste veckorna. Och det har varit pensionärer, höll jag på sig. Jo, men det har det varit. Det var seniorer, journalistseniorer som kom på besök. Och det var Per Lindelöf som kom på besök, som säkert många av er känner. Lysande besök. Superintressant om journalistidealen. Som på något sätt blir ännu viktigare att prata om nu. Sen har vi nya plattformar och allting. Men Per Lindelöf sa en sån fantastisk sak. Han sa så här: jag tycker gärna inte om att gå ut på jobb. Alltså, eller att skriva saker som jag inte har sett om själv. Så känner jag, det är ju så nyckelsentens liksom. Nej, vi pratar inte med pressmänniskor på polisen. Vi vill prata med poliserna som har varit på plats. Det är gammalt skit liksom som måste upp tillbaka. Helena? Jag tycker det låter så himla, hur ska jag säga, rart och fint att ni arbetar på det där sättet. Jag har möjligtvis blivit lite mer cynisk och inte säker på att det är den mest framgångsrika vägen, tyvärr. Alltså. Eller rättare sagt, du kanske måste ha det där först för att sen stå upp med att bli lite mer ytlig och lite snabbare. Plattformar är ju helt ointressant, men du måste ju vara snabbare än att gå ut och träffa polisen som har varit på plats och... Ja, om man sitter på webb. Jag biter mig fast, för det här tycker jag är kärnfrågan. Magnus, alltså den här rollen då, den här oväldiga reporter som bara är lojal mot sin egen övertygelse och sitt uppdrag och sin publik, så att säga. Hur länge överlever en sån person i medievärlden idag? Länge. Absolut. Det är de som lever.
Ja, men alltså man lever ju på olika sätt. Det finns ju så många olika typer utav journalister. Och det finns ju så många olika uppdrag att göra. Och den du pratar om kanske idag arbetar mer med dokumentärer. Och kanske arbetar mer med det längre formatet så att säga. Va? Och de överlever fortfarande. Det finns en annan typ också. Men det här med utbildningarna är ju ohyggligt viktiga. Jag menar, vi satt nu... Förutom Silla Bänke som satt åt den här fantastiska gryta. Vi var i Alby på där ute, hela gänget. Så satt Gina Lindberg till exempel, som var korrespondent i 6 år, som har till exempel gått ut på Skurup och som också berättar om de här viktiga stegen som man tar tillsammans på utbildningarna. Och där man liksom nästan förbinder sig med blodsbröd eller vad man nu blir för någonting i journalistiken. Det finns fortfarande, men det finns också en annan sorts och typ av journalistik, och allt måste få finnas på något sätt i världen. Och förhoppningsvis finns de på många fler ställen, men bekymret är att man inte har råd längre. Ja, så det är väl det som är kärnan här, att man kan tycka att de här personerna är bra så att säga, men var ska de ta vägen? Helena? Ja, man kan tycka att de här är bra, och jag i princip håller jag med. Det är klart att det alltid finns alltid rum och utrymme för en väldigt duktig journalist, oavsett om man skriver eller pratar i webb-tv. Men vi pratar väldigt mycket om pengar. Men det tråkiga är att den här nedgången började ju innan egentligen medieföretagen fick ont om pengar. Och det tycker jag egentligen är sorgligare. Att de här... Menar du då? Alltså, urlakningen från historien? Ja, att man drog ner på personal, eller man tyckte inte att de här fördjupande jobben var lika viktiga. Man drog ner på utrikeskorrespondenter. Det gjorde man ju egentligen innan man fick ont om pengar. Varför då? Varför gjorde man det? Det är möjligt att de visste något som inte jag visste, men åtminstone så gick det väldigt fort att de trappade ner. Alltså jag vill komma tillbaka till att det finns en slags maktfrågor här också. Förlåt, Andreas. Tack. Ja. Jag vill bara säga det också, att jag tycker inte om att prata om människor som finns i lokalen. Det finns ju flera journaliststudenter från både Lund och Skurup med oss här. Vi kan ju fråga dem lite senare vilka ideal de känner att de får och har med sig, och några av dem är ju på väg ut ur utbildningen också. Jag skulle också vilja flagga för att jag tycker att det är viktigt det du säger, Helena, också, att det är ju, man kan käfta om huruvida det här, om det är de som blir dokumentärfilmer som Magnus säger, eller om man jobbar på webben eller vad det är. Jag tycker det är viktigt att vi visar på skillnaderna på utbildningarna, att allting ryms under det fantastiska paraplyet journalistik. Både dokumentär, det långa berättandet och de snabba nyheterna. Sen så kan vi inte heller prata om journaliststudenter, tror jag, efter min erfarenhet av att möta dem varje dag, att de är en enda stor grupp. Naturligtvis finns det individer bland journaliststudenterna, och de vill olika saker. Vissa har en fallenhet för det snabba, vissa tycker om det långa berättandet. Det ska ju utvecklas. Absolut, men som sagt, jag ska bara återkomma till det. Alltså, vi hade i Sydsvenskan en lång artikel av Anders Mildner för ett par veckor sedan som handlade om situationen för pressen, som var ovanligt öppenhjärtig, kan man nog säga, för att den handlade om branschen. Och där han beskriver en situation som är, kan man säga, där många av våra egna företag upplevs som skurkföretag, som mobbar sina anställda, som pressar ut dem. Och där situationen, speciellt unga journalister, liknar den statarens eller daglönarens. Man jobbar i bemanningsföretag, har inga rättigheter och så vidare. Sen samtidigt skrev Fredrik Wittan lite senare en krönika bara om hur han håller lönesamtal med sin chef. Och hur förnedrande det är, tycker han, att han måste uppträda som en cirkusapa som ska tala om att han är bäst i världen och därför har rätt att vara kvar på jobbet. Alltså den här bilden då av journalisterna som antingen statare, daglönare eller någon form av hala cirkusartister, entreprenörer som gör konster för sina chefer. Känner ni igen den? Ja, jag tycker att du sa ju innan att både jag och Maja hade synts till i Sydsvenskan och på Sydsvenskan. Jag har ju själv varit anställd i ett bemanningsföretag i 5 år blev det. Mot slutet tyckte jag att den mesta tiden gick åt till att tjafsa om arbetstid, kontrakt, tillgänglig tid, otillgänglig tid naturligtvis också, och avtal. Olika tolkningar av kollektivavtalet. Så för min egen personliga del tycker jag det är fantastiskt att jobba på ett ställe där man kan prata journalistik. Det vill säga på universitetet? Ja. Men jag kan prata lite pengar om man vill. Alltså 1994 så startades en stor översyn på Sveriges Radio, för man hade gjort olika cirklar som innebar eller olika kurvor som innebar att pengarna skulle vara slut någonstans 2046. Alltså så skulle det urholkas. För Sveriges Radio får ju 2% uppräkning. Förhoppningsvis varje
sådana här år. Men då urholkades ju alltihopa. Det vill säga så att kostnaden var kanske 5% av vad man fick 2. Och det var ju då som Sveriges Radio började bli oroliga i slutet av 90-talet och började dra ner. Nu har man ju justerat det igen, därför att vargen kom inte. Den kom inte 1993, den kom inte 1994. Och just nu kan jag säga att vargen tänker inte visa sig i Sveriges Radio förrän 2019 tidigast. Så att det är en annan, alltså det är en annan situation. När det går dåligt, när det är kris i världen eller i Europa och det går neråt, då är 2% oerhört mycket pengar för som Sveriges Radio får. Så att vi står ju starkare ekonomiskt än tidigare när det blir på det här sättet. Men det drabbar ju en annan bransch, det vill säga tidningen. Så nu gör, alltså, vi vill ju verkligen att det här ska blomstra på många håll och kanter. Sveriges Radio har till exempel tagit beslut att så fort vi lägger ut någonting på webben ska vi credda tidningen, och sen ska vi till och med lägga ut länken för att se till så att vi på något sätt i världen får en ännu bättre balans än vad som nu håller på att inträffa. Alltså, det låter ju bra, men återigen citerar jag Milner här som inte bara var upprörd över tidningsföretagens sätt att hantera sina anställda, och också skrev just om Sveriges Radio att Sveriges Radio uppträder konsekvent som vilket skurkbolag som helst och parar usel betalning för frilansuppdrag med lika nyckfulla som osäkra projektanställningar. Och det där är en bild också att Sveriges Radio, trots allt ni gör fina med korrar, också har varit drivande när det gäller outsourcing, produktionsbolag, konstiga anställningsformer och så vidare. Man har rätt. Han har ju rätt. Det är en bra beskrivning utav som många kan känna igen sig på. Och när vi gör vår medarbetarundersökning nu till exempel, så är det väldigt få eller väldigt dålig siffra på skulle du rekommendera Sveriges Radio som arbetsgivare till dina vänner och bekanta? Och då får vi väldigt lågt betyg på. Och vi gör allt för att ändra på den här bilden. För att det är inte alls bra. De här programanställningar, alltihopa, vad det nu är för någonting. Alltså det fifflas ju hur mycket som helst med sådana här delar. Eller fifflades, kan man säga. För sen AD-domen kom så... Om Linn Olsson i Göteborg. Så har ju vi skärpt oss och försöker bli mycket bättre. Och vi försöker verkligen arbeta för att vi ska få ett bättre rykte, bättre renommé, betala bättre. Vi jobbar hårt för att få upp arvoderna på dokumentärer och så vidare och så vidare. Det finns ju inget företag som vill bli beskrivna på det sättet. Så att även ifall det finns en annan bild, också en medlems bild, så är den ju inte falsk. Det är inte någonting som jag sitter och säger att nej men det där, det har du helt fel i. Utan jag säger att han har rätt delvis i den här bilden. Men Sveriges Radio har gjort enorma satsningar på projekt under 3 års tid, under Silla Bänke och Björn Lövdals tid, för att dels få bättre radio, dels för att fler människor ska kunna leverera till Sveriges Radio. Och vi arbetar på att Milner inte ska kunna skriva som ett tag. Helena och Samuel. Jag känns som att jag kom till mitt i någon form av kosseld här nu, men jag är beredd. Nej, men jag tänker faktiskt släppa det. Jag tror faktiskt att det är sant att Sveriges Radio arbetar ganska hårt med att bli bättre. Även om det inte är bra. Men det är inte så många som är bra. Men ni lasar ut på samma sätt som många, många andra företag gör. Men det jag skulle egentligen vilja komma in på är det här med... Det är så väldigt lätt att vi bara ser, det bara blir dystert därför att nu drar man ner. Och det är sant att man drar ner. Men samtidigt så kan man också se att tidningshusen står inför en omställning. Att det är att det ska växas fram en ny form av journalistik. Och då kanske det är viktigare än någonsin att ni på utbildningarna faktiskt har de här höga idealen. Så att när man formulerar den nya journalistiken eller det som ska komma, växa fram från den här lite nedgångsperioden, så måste man ha med sig någonting inom sig också. Det var precis så jag tänkte. För jag tänkte innan att det lät kanske lite väl brutalt hur jag framställer. Men det är ungefär så jag tänker och hoppas. Att har man gått ut en journalistutbildning och bara är jätteduktig så att säga på, vad ska man säga, liksom verktygen, då har man inte så jäkla mycket att komma med. Men jag tror att om man liksom under ett års intensiv utbildning funderar på vad vill jag berätta? Vem är jag? Vad vill jag göra? Vad brinner jag för? Och så vidare. Alltså liksom gamla frågor.
då tror jag man har någonting att komma med sen möjligtvis och överleva. Men sen tänkte jag bara säga det som, för det som du var inne på är ju egentligen superintressant. Alltså varför började tidningarna skära ner på fördjupande reportage och skära bort allt detta? Det var ju ett tag sedan nu som det började. Och det handlade ju, tror jag, om en slags, det var väl så här att det var en prenumerationssiffrorna började gå neråt från liksom internationellt näst högst i världen. Så började de sjunka lite. Och det uppstod en stor ängslighet i samband med en ekonomisk kris dessutom där annonsmarknaden började svaja rejält. Och tidningen hade svårt att rekrytera, som jag har förstått det, svårt att rekrytera bra annonssäljare helt enkelt, eller chefer. För de ville vara på mycket fräckare ställen. Hörde jag då på den tiden. Där hände någonting, och där finns någonting som jag undrar om det är svenskt eller vad det är. Det finns en ängslighet, har jag upplevt, hos de många stora svenska tidningar. Inte hos Sveriges Radio, tycker inte jag då. Hos SVT i viss mån också en slags ängslighet i att nej, vi går bara med detta, som det verkar som att detta är på gång, nu måste vi köra detta. Upplever jag det lite. Helena? Jag håller så fruktansvärt mycket med dig, för det är just den här ängsligheten som man kan bli helt trött på. Varför går inte ut med lite stolthet över det man gör istället? .se kom ut med siffror precis nu att det är 76% får sina nyheter från papperstidning, 8% får från webben, och det är ju, vi kan alla se att ja, det kommer att växa mer på webben, men vi har inte så himla bråttom. Vi har högre läsning än i något annat land, men jag förstår inte varför man springer så fort. Ja. DN har lyckats få vinst de senaste åren. Svenskan lyckades vända underskott till vinst både förra året och år. Och ja, jag vet inte var den här paniken kommer ifrån. För bara för den, alltså, lite grann har det att göra med, som du säger, att vi är ett litet land. Jag tar med en god vän som jobbar på Süddeutsche Zeitung. Han säger att det finns ingen tidningskris. Jag menar, vår tidning, Süddeutsche Zeitung, har 350 000 upplaga. Frankfurt Allgemeine också. Det är bara att och vi går ju runt. Men räknar man om det till svensk upplaga skulle DN ha 35 000 upplaga. Alltså med den svenska marknaden. Och det går inte att driva en tidning på. Alltså vi är så litet land också. Ja, jag tror vi tog med våra journaliststudenter som på studiebesök till min och din arbetsplats, Sydsvenskan. Väldigt många av de medarbetarna vi träffade på pratade ju om Sydsvenskans svåra, stora utmaningar inför framtiden att ställa om till digitalt. Exakt vad det innebar kom vi inte så nära in på, kan jag säga. Men digitaliseringen av innehållet, digitaliseringen av produkten. Påfallande lite av det studiebesöket ägnades egentligen åt journalistik. Som ju är det som Sydsvenskan förväntas producera varje dag och dygnet runt i alla möjliga olika kanaler. Utan man pratar ju mer om affärsmodeller och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt om tidningar, tidningsföretag som Sydsvenskan, andra också ska, kanske också Sveriges Radio, ska klara de här digitala utmaningarna, vad de nu än innebär och innehåller. Att man faktiskt släpper in våra journaliststudenter i värmen på redaktionerna. För annars vet jag inte riktigt hur det ska gå till. Med det sagt också, om de inte gör det, så tror jag faktiskt att det är en större förlust för medieföretagen än för studenterna. För jag är övertygad om att studenterna får jobb. Det finns inga undersökningar som visar på någonting annat. Magnus? Men jag tror att vi var lite ängsliga tidigare också. Det vill säga att när man gjorde de här ekonomiska kalkylerna. Men att Sveriges Radio inte är ängsliga längre beror på att vi pratar mycket mer journalistik nu än vad vi någonsin har gjort. Vi har varit på 2 dagars konferens nu inför 2014 när vi har samlat då hela den här delen och bara pratat om vad som ska göras. Och där ekonomin har tagit en kvart och där övrigt har tagit, alltså där allt annat handlat om 2 dagar. Hashtag-satsningar som Min flykt och nya radioteatersatsningen för valet. Alltså. Av någon anledning, tacka Silla Benkö, säger jag, och några andra. Martin Jönsson har kommit in nu, många fler har varit där tidigare. Så att säga. Alltså, att vi inte är ängsliga längre, det är för att vi pratar journalistik och mycket mindre pengar. Och det känns oerhört angeläget. Sen har vi brister och sen har vi problem och vad det nu är för någonting. Va? Men det är den stora skillnaden som har hänt från slutet av 1990-talet till nu. Där är ni unika, när alla andra ställen pratar med bara pengar. Jag måste flika in en minisak här bara. Sydsvenskan hade, eller så här, kompisar till mig som jobbar i reklambranschen hade varit på Sydsvenskan, hade haft en sån här öppning i deras nya lokaler. Men det var inte redaktionen som var på plats så mycket, utan bara några från redaktionen. Så var det mycket, det var liksom riktat mot annonssälja, hela den marknadsmänniskorna. Och då sa
min kompis med, de sa inte ett enda om journalistik. Han sa, fan vad taffligt det var. Jag förstår inte alls vad det är de försöker sälja för någonting. Och jag kände att jag grät inombords. Grät. De gräver ju, liksom, man gräver ju sin egen grav. Ja. Helena? Det kanske är så som ni beskriver. Och att, men när jag läser Sydsvenskan så ser jag bara en fantastiskt bra tidning. Så att det är, någonstans pratar om journalistik skulle jag vilja påstå. Men det, ställa, jag ska snart släppa med publiken, men jag ställer en avslutande fråga som ändå är lite ledande. Men återvända till Furoff. En mycket märklig person kan jag ändå säga. Han var väldigt rättrådig. Att Horace Engdahl bor i en jätteläcker lägenhet i Gamla stan beror på att den som bodde där först försökte sälja den svart. Och det var Furoff som ägde fastigheten. Så han blev så rasande. Så han lämnade genast bostadsförmedlingen och då fick Horace Engdahl leva vid Brattström den. Kan jag berätta. Det var en utvikning här. Men den här boken slutar med att han litar inte på tidningsägarna, han litar inte på cheferna. Och så står det så här, vi befinner oss med andra ord i en situation då journalisterna måste ta ledningen. Det är väldigt mycket 70-tal. Men vilka är det som har makten idag i mediebranschen skulle ni säga? Även för, om jag tjatar de här två dagarna, men Lena Tideström-Sagström som är min kollega i område mitt, hon leder nu ett arbete om den nya P4. Och det nya P4 har gått till på det sättet att man har gjort 6 eller 8 stycken workshops. Och de har bjudit in alla medarbetare och de som har liksom anmält sig har fått komma. Och sen har då de berättat hur de känner det, vad de vill att man ska göra. Och sen har då Lena Tideström samlat upp det och går vidare med det till direktionen. Så att, alltså, vi har blivit mycket, mycket bättre på att lyssna på alla som vill vara engagerade. Det vill säga att har man en kulturworkshop, ja men då kan vem som helst från vilken kanal som helst eller redaktion anmäla sig. Och sen så gör man den här. De var 22 stycken på nyhets, där de diskuterade nyheterna. För att det är på det sättet att i P1, när man mäter med PPM på radion så kan man liksom kolla upp nästan allting. I P1, då ökar lyssningen. Förutom precis. De som inte lyssnar på radio. Ja, förlåt? Förutom de som inte lyssnar på radio. Ja, precis. Men och när P1 börjar närma sig helslag, då ökar publiken. När det blir nyheter på helslag i P1 och P3, då minskar publiken. Och därför måste man liksom förhålla sig till detta och arbeta. Hur gör vi? Hur kan man få mer sömlöshet? Inte sömn, utan sömlöshet när det gäller nyhetsbevarelse. Så att det här liksom, danskarna är jätteduktiga. Har gjort massor med saker på Danmarks Radio för att slippa de här delarna. Det låter ju som en predikant eller som något övertygande någonting, men alltså att verkligen släppt in medarbetarna, unga, gamla, yngre, äldre, erfarna, vad det nu är för något, i såna här workshop, utveckla verksamheten på ett helt annat sätt än vad vi gjorde tidigare. Jag vill återkomma till maktfrågan då. Alltså, vem är det som har makten på i dagens medievärld? Var finns makten? På 70-talet var det ändå så att journalist satt i stormöten och röstade fram redaktionschefen. Ja. Valde så att säga sina chefer. Men var finns makten idag? Ja, den ligger inte hos journalisterna. Det gör den inte. Den ligger hos cheferna, den ligger hos ägarna och den ligger hos koncernvd:ar och den ligger hos de som ser hur man ska tjäna pengar. Men det finns väldigt udda sätt att se på vad det är som händer också med de här affärsmodellerna. Jag var och lyssnade på ett seminarium med Västerbottens-Kurirens chefredaktör och med Mittmedias koncern-vd. På Västerbottens-Kuriren så utgår de från sina läsare, de utgår från sin journalistik, sin lokala journalistik. De bygger upp ett nytt sätt att ta betalt för webben och ett nytt sätt att ta betalt för papperstidningen och att man kan få allt och sådär. Och Mittmedia gör i princip exakt samma sak. Alltså, de kommer också med program om hur man ska kunna betala både för webben och för papperstidningar. Men orsaken till det handlar inte om journalistik, utan orsaken är att vi måste få dem att läsa digitalt, för vi har inte råd att trycka papper och distribuera papper. Så vi måste ta läsarna i handen och leda dem in i den här digitala världen. Och jag tror att Västerbottens-Kuriren har en möjlighet att klara den här omställningen och få med sig sina läsare, därför att de börjar från andra hållet. Och jag tror att det kommer bli jättesvårt för Mittmedia, just därför att de försöker trycka på någonting på sina läsare. Magnus? Lyssnarna har mycket större inflytande nu än vad de någonsin har haft med publiknätverk och i olika delar som är. Så att det är fantastiskt att kunna svara att en väldigt stor del av makten ligger idag hos lyssnarna om man pratar om Sveriges Radio.
Sen ska jag bara säga bara, vi pratar lite om hur bra eller dåliga vi är. Jag kollade upp några siffror också innan det här mötet var. Sveriges Radio anställer, tills vidare anställer mellan 80 och 100 personer varje år, har gjort det de senaste åren. Så att livet är ju inte helt kalkat. Det finns ju ljus där framme, och framför allt 80-100 personer varje år, och framför allt kommer det stora pensionsavgångar under den närmsta tiden. Väldigt stora pensionsavgångar. Så att det behövs en kompetensöverföring från yngre till äldre, från äldre till yngre och så vidare. Så att helt mörkt är det inte när det gäller public service och Sveriges Radio. Ja, det låter ju lovande, måste jag säga. För att återknyta till din fråga, vem har makten? Ja, det är ju tyvärr inte de som producerar, den enskilda producenten av journalistik, men vi måste väl på något sätt försöka dra det åt det hållet åtminstone. Och ja, jag tror att vi har börjat i alla fall på utbildningarna. Det är en bra början. Ska vi släppa in er här ute nu? För att nu är klockan 8:50 och jag tänkte att vi ska inte bli så vansinnigt sena. Vi hade hoppats vid 9, så att 10 minuter, en kvart med publikfrågor och publikdiskussion tycker jag borde vara lämpligt just för det här ämnet. Så Emilia här kommer rycka mikrofonen. Ni får gärna vifta. Så springer vi runt. Där har vi. Hej, jag har inte tänkt igenom riktigt frågan, men jag hörde på OBS idag att en ung journalist som pratade om just de som har makten. Hörde ni på det? P1, Sveriges Radio. Mm. Ja, vi har tyvärr suttit i möte i 2 dagar. Och då gav han ett exempel som jag tyckte var talande, om jag nu minns rätt. Att någon avgående chefsperson på Stampen, som har Göteborgsposten och annat i Göteborg, hade fått sig sådär 15 miljoner. Brunegård. Va? Just det, ja. Och det var samma summa som Hallands Nyheter, som är en del då, mer eller mindre frivilligt, vad vet jag, skulle dra in på. Och då vet man, de som har pengarna är de som har makten. Och Stampen har ju nu ett konglomerat, ni vet själva. Vad ska man göra åt sånt? Alltså, men lägger man nästan ner en tidning för att en chefsperson ska få avgång? Om det nu är sant, vad vet jag, men det var ju radio nu idag. Mm. Det låter som ganska korrekta siffror jag har hört om tidigare. Vad man kan göra är... Vad man kan göra är ju att tro på de ungdomar som utbildar sig. Tro på de nya journalister som kommer ut. De tar upp en kamp. Jag träffar Emilia nu, kör en lokaltidning ute i... Nu kan jag inte... Hyllie. Och det växer ju upp... Alltså, om inte Stampen sköter sig och tar hand om sina tidningar, så kommer det komma konkurrenter. Och det är väl inte något problem. Det är väl bra. Det kanske är där som läsarna och journalisterna får den riktiga makten. Man kan väl också börja prata om någon form av... Man kan väl också börja prata om någon form av demokratiideal. Är det inte därför vi också en ganska viktig ingrediens i det här med journalistik? Du har ju varit i Alby nu och diskuterat det är bra. Men jag tänker också på, jag menar, visst, Hylje. Det är väl någon som har startat upp en lokal tidningssajt uppe i Bjuv, va? Nordvästskåne, HD skär ner lokalredaktioner, men det dyker upp nya engagemang, nya initiativ till journalistiska plattformar. 2 stycken kollegor till oss i Kalmar har startat upp något nätverk som heter uraskan.se, uraskan.nu. Det händer ju saker nu som jag tycker är fruktansvärt spännande, där journalistik kommer till på nya sätt, där man kanske kan utnyttja nya plattformar till att komma tillbaka till den där kärnan som du presenterar i din gamla bok. Det är väl jättebra. Men jag vill ändå liksom resa någon typ av varnings... Alltså jag är också jättemycket optimist och hoppas givetvis på massa nya grejer. Men jag har också sett massa publikationer som kallar sig för journalistiska. Som är mer faktiskt mysputter-infoblad. Som inte är journalistiska. Som inte på något sätt, tycker jag då, ersätter journalistisk, lokaljournalistisk, alltså bevakning. Som är liksom skandal på ett sätt. Som verkligen är så här... Jag ska säga nedmontering, demokratisk nedmontering. Men så tänkte jag faktiskt att de här journalistseniorerna som var hos oss sa att på 70-talet när jag gick här, skrev en till mig, så var det mer rakt på. Hantverk och social kamp.
Men det finns ändå, även om inte de här nya publikationerna fyller de krav som vi kanske ställer på traditionell journalistik. Det jag menar är att om de traditionella mediehusen inte ser upp så kommer de att bli utkonkurrerade. Finns de inte på plats i Bjuv så kommer någonting annat att komma och bevaka Bjuv. Och du sa att en tidning inte kan överleva på 35 000. Jag jobbade på Ljusdalsposten i Hälsingland. Vi hade 10 000. Det var en extremt välbeställd tidning. Ja, men du... Jag ska inte göra det, men så att säga, nu talar jag liksom Dagens Nyheter med en kulturredaktion, med utlandsbevakning, med en näringsredaktion. Så den typen av så att säga, nationella agendasättande medier som ändå är viktiga för ett land. Och det är ju ett problem då med ett litet land förstås. Men det kommer mycket nytt. Alltså, om man pratar, vi pratade valbevakning bland annat. Vad var Fredrik Reinfeldt igår och pratade? Jo, i det värvet 100:e programmet så att säga. Alltså det är oerhört intressant. Det finns mycket mer att förhålla sig till. Men man kan bli lite rädd. Man kan bli lite orolig. Rädd behöver man bli. Men man kan bli orolig nu. Vi har två stycken val framöver. Och vi har alltså inte den journalistiska laguppställning som vi borde ha i landet därför att för många tidningar har tvingats dra ner. Vi har visserligen lite nya aktörer, va? Men det räcker inte. Det är oerhört oroväckande ur ett demokratiperspektiv med EU-valets bevakning till exempel och med det svenska valet. Och det måste man vara orolig för och fundera över och göra någonting åt. Sen ingen kan väl tycka att det är bra. Alltså att det är såna här historiska och märkliga summor så att säga. Va? Det är ju bara tråkigt. Fler frågor? Jag tänkte bara säga någonting innan jag avslutar, för jag har mycket kvalen kvar. På Skurup gick även Cecilia Udén. Jag vill bara säga att jag tycker det är ett bra exempel på vad radio kan åstadkomma med bilder utan kameror. Och när hon kommer på besök i Skåne en tidig morgon så kommer det flera hundra personer för att lyssna på henne. Så jag menar, radion har public service en genomslagskraft som kan inspirera unga journalister också. Jag vill bara säga det. Tack. Ja, det var någon i mitten där tror jag som viftade. Kan vi vifta igen så? Tack. Hallå, jag heter Emil Lundin och jag kommer också från journalistutbildningen vid Lunds universitet. Och jag är dessutom, Per, en ännu värre raritet. Den där boken du viftade med, för jag gick och var en av Furufs studenter 1972-1974. Och det tv-reportage som jag gjorde tillsammans med mina kompisar som studenter handlade om den grafiska branschens framtid. Det är ni, 73. Vi visade sig att de hade ju ingen framtid kan man säga på det sättet man trodde då. Jag har inte så hört det där eller sett det här programmet sen. Jag skulle gärna vilja göra det egentligen. Vad jag är ute efter nu naturligtvis det är alltså att lika lite som jag då i början på min yrkeskarriär kunde föreställa mig vad som skulle faktiskt hända och vad som har hänt sedan dess när det gäller tekniska och andra möjligheter. Lika lite kan vi nu egentligen förutse vad som kommer att hända i slutet på den tid som våra studenter nu kommer vara yrkesverksamma. Och jag känner att vi pratar så mycket om det som finns allaredan. Och Maja, det behöver inte vara så att det som är nytt bara är myspysigt. Det finns ju nya också. Det önskar jag av er som en liten avslutning när vi får gå hem. Lite mer att tänka på det här alldeles otänkta. Det som är lite utopiskt som börjar ändå i den utveckling av tekniken vi kan se. Som ju innebär att det blir så förfärligt mycket annorlunda möjligheter att producera. Jag har som kulturbyråkrat sysslat ganska mycket med tidskrifter. Och där är ju övergången från papper till andra former en sån oerhörd förändring när det gäller möjlighet att jobba, att nå ut, att hitta speciella publiker och så vidare. Kan vi inte få lite utopier här på slutet? Jag blir jätteglad att nämna utopier. Jag har ett ständigt dokument i min dator som heter Outside the Box. Alltså hur ska vi bedriva journalist, alltså pedagogik? Hur ska jag bedriva pedagogik som landar i att man tänker nytt, helt enkelt, men ändå kan hantverket? Så det på något sätt genomsyrar ju det allt, annars hade det varit jättetråkigt att jobba, verkligen. Så att det hoppas jag med, och jag vill jättemycket det. Men kom och hälsa på i Skurup, vi har jättekul samtal för det mesta. Det är många som... Det viktigaste är väl helt enkelt att vi tänker utanför, att vi fortsätter tänka utanför boxen, för inuti boxen har vi inte så jättemycket att hämta kanske.
Nej, men om man tänker då på de här grejerna, man tänker på Metropol som gjorde sin, att man berättade om vi gjorde en hashtag-kampanj, man tittar på Min flykt. Alltså det kommer väldigt mycket nytt. Alltså det, och nu är det ju publiken som spelar med och som berättar på många olika sätt. De här berättelserna från Min flykt är ju otroligt gripande. Till och med den här hashtag-kampanjen Våga finska får ju oerhört genomslag i de här delarna. Och det är ju lite av den nya journalistiken, alltså det, med räntekartor och liksom det. Så det finns ju en utveckling också. Som är rätt spännande. Man ska vara lite taskig då. Är inte den här så kallade medborgarjournalistiken varje tidningsägare och varje mediechefs önskedröm? För de behöver aldrig sägas upp ens. Man behöver aldrig sparka dem och man behöver inte ens betala dem och så vidare, utan de bara finns där. Man behöver inte kräva att det är sant heller. Ett slags flykt undan detta besvärliga att man egentligen måste hantera en redaktion. Mm. Men om man bara gör på det sättet så är det ju helt rätt att det finns en risk. Men om man har en dokumentär i botten som Min flykt handlade om, är det dokumentären som berättar om detta, då gör det ju ingenting att det kommer en mångfald av röster. Det hade varit värre för att det bara hade varit en röster som hade kommit ut. Men det finns ju en tanke och ett grundarbete och en dokumentär som låg i botten för detta. Ja, ni jobbar skitbra med det där. Så det... Är det någon där ute som viftar? Långt bak tycker jag. Hallå, hej. Jag har lyssnat intensivt på vad ni har sagt under hela kvällen och det har varit väldigt intressant. Men ganska lite konstruktivt hur vi ska gå vidare kan jag personligen tycka. Vi har varit inne på det här lite nu på slutet. Hur skaffar vi fler jobb till journalister som tvingas in i frilansverksamhet som man inte vill vara i? När man har redaktion så har man redaktionsmöten, man har redaktion i ryggen, man bollar idéer, man kan göra tyngre gräv tillsammans. När vi satt vid middagsbordet här nu så frågade Helena här att ja, men vad jobbar du? Alla var frilans, du var lite förvånad. Ja, kan ni förklara, förutom det här att starta egna tidningar, hur skaffar vi fram mer jobb? Vi sitter ju inte inne med någon lösning. Det tycker jag är lite hårt att kräva av oss här i panelen. Men däremot så finns det ju positiva exempel. Jag vet att uppe i Stockholm finns det jättemycket sådana frilansgrupper som sitter då, där man både jobbar tillsammans och man har de här redaktionsmötena. Och det har ni säkert liknande i Malmö också. Men det är ju en otroligt bra sätt att för frilansar att känna både en trygghet i att man har varandra, men också att kunna spåna idéer och vid större jobb jobbat tillsammans. Ja. Men så tror jag att det är så här likt också att Joy Sanchez och Mona Masri jobbade 2 år på Din gata. Och sen slutade de. Och det är alltid på det sättet att när man avtackar någon när det har gått 2 år och man pratar om de här gränserna och alltihopa vad det var, så blir det alltid lite sån där tråkig stämning på de här avtackningarna. Men de två ställde sig upp och så sa de: vad bra att vi fick den här starten. Joy Sanchez gick vidare och läste mot läkare. Mona Masri arbetar ju bland annat på Sydsvenskan och på Sveriges Radio och så vidare. Att ibland kanske också de här förhatliga 2-årsgrejerna på Sveriges Radio eller på andra delar kan vara en viktig del. Alltså även ifall man hamnar vid någon gräns någonstans, så kan det ändå betyda någonting i en utveckling. Jag tänkte bara säga det där med jobb. Alltså dels så tänker jag, så vidhåller jag detta tråkiga som jag ofta säger till journalistklassen i Skurup: åk till Norrland. Alltså vill man ha in en fot i alla fall på en redaktion eller sina år då någonstans och så småningom få jobb, så finns det ju jobb. Men de finns inte i Malmöregionen särskilt mycket på redaktionerna. Och sen så tänkte jag också på Elenas där med frilans, att man går ihop och hittar nya arbetsmöjligheter. Man kan skriva läroböcker tillsammans, alltså så. Sen måste vi också våga ställa oss frågan om det utbildas för många journalister. Det är inte, man kan inte säga så här: hur skaffar vi nya jobb? Man kan också säga: ska vi utbilda färre journalister? Måste jag våga kanske säga. Behövs det också på journalistlinjerna lite mer kring hur gör du om du själv vill starta en publikation eller en media. Vi ska lägga in mer sånt i vår. Vi ska ha ett mycket större frilansblock.
och tydligare pitchträning och allt möjligt för att möta upp det. Så tänker ju vi. Klockan är nu 21.07, så längst bak där så tänkte jag, så tar vi åtminstone en fråga till och sen så sätter vi streck. Två, tre där bak, ja okej. Okay. Ja. Hej, Adam heter jag. Jag gick Skurup förra året och sen dess har jag varit på 4 tidningar, 7 eller 8 redaktioner, jag kommer inte ihåg riktigt. Kan du säga en gång till, jag hörde inte dig. Adam Svensson heter jag. Och har jobbat på 4 tidningar, cirka 7 eller 8 redaktioner det senaste halvåret. Så jag liksom kämpar i det där just nu då. Och sen så, jag tänkte, det här med stampen, sa ni, att det är liksom på något sätt, om inte de sköter sig ordentligt så kanske man kan starta ett massa små tidningar eller något i den stilen, att det kommer reaktion automatiskt på något sätt som en, ja, som en konsekvens av detta. Och jag tror att någonstans så det finns ju ett ansvar de här stora tidningarna har för att de små redaktionerna, när man startar någonting sånt, då, det kommer ju alltid vara någon typ av populistisk journalistik. Det kommer ju inte vara det här, den ambitiösa journalistiken, utan det kommer ju vara det som kan sälja på något sätt. Och jag tycker att det finns ett inneboende problem med det där. Tycker ni inte att det borde inte finnas någonting man kan göra åt de stora redaktionerna? Har inte de ett ansvar där som inte löses genom att man bara släpper marknadskrafterna fria och låter starta nya små frilanskollektiv eller något i den stilen? Nej, men det är klart att du har rätt i det. Det är de stora redaktionerna som måste bära upp den tunga grävande journalistiken. Man kan inte ställa det på det kravet på en mindre tidning. Men det som Stampen och de här stora koncernerna tjänar pengar på, det är ju sin lokala journalistik. Och de är ganska rädda för att det ska komma upp stickare som tar de lokala marknaderna. Så det är väl kanske mer som en skrämselpropaganda. Skärper, gör bättre journalistik. Ytterligare en fråga? Ja, så har du också. Utnyttjar det att vi har studenter i lokalen, tycker jag. Tack. Ja. Nu var ändå före det. Jag är ledsen, men så var det. Ja, okej. Okay. Ja. Okay. Vi kan ta skuret. Okej, okay, tack. Jag funderar på ängsligheten. Jag tror att ängsligheten är rätt mycket importerad. Därför att internationellt så har ängsligheten på mediemarknaden betytt att de som tidigare var familjeföretag och blev sålda till koncerner, de har då krävt en avkastning som ligger på 25 plus för att de skulle kunna fortsätta och motivera sin tillvaro. Och detta har ju speglat, det har gjort att tusentals journalister världen nu har förlorat sina jobb. Och jag tror att det är det vi ser här också, att vi har en ängslighet. Schibsted i Norge, som ju som bekant äger en del i Sverige också, om man säger så. De håller nu på att göra sig med var fjärde dagstidningsjournalist i Norge. Och deras intresse är ju egentligen inte journalistik, deras intresse är blocket. Och det försöker de nu föra över till länder som har en bra begynnande medelklass, till exempel Brasilien. Så det problemet är ju att vi har en ägarstruktur som inte längre är förknippad med journalistik på samma sätt som tidigare. Och det är ett av de grundläggande problemen. Jag tror att ängsligheten och en framtid för journalistiken kan egentligen bara bemötas om man anser att demokratin är värd journalistik. Och om inte demokratin är värd journalistik så tror jag att vi kommer ha ett jätteproblem. Och det är mycket politik i det. Och tyvärr har många journalister varit väldigt tysta om detta också, tycker jag. Därför att man har velat säga att vi är ju journalister, vi ska inte tala egen sak. Vi ska vara neutrala. Men vi måste säga detta och vi måste få politiker att börja tänka i den riktningen. Annars så tror jag vi har en fortsatt utveckling där de som kallar de gamla massmedierna försvinner och ersätts med små enskilda projekt. Vi pekar här hela tiden på små enskilda projekt. Och de största mecenaterna och sponsorerna av journalistiken idag, det är ju frilansarna. Som gör massor med jobb för en väldigt liten penning och som sponsrar mycket, mycket mer än någon annan del, tror jag, utav samhällsapparaten. Tack. Längst, ja, det bordet där. Nej, men för all del, folk vill väl hem och sova,
tänker jag, så att det är lugnt. Nej. Ja, okay. Vi tar en avslutande fråga. Ja, jag ska inte hålla en monolog. Martina heter jag och går på Skurups folkhögskola nu. Så jag tänkte bara så här, ingen kan ju spå i framtiden, men vad tror ni? Vad tror ni liksom kommer vara liksom det nuvarande som kommer vara kvar och det som liksom kommer vara det här nya som ni pratar om? Ska vi ta det som en avslutande runda där? Vad kommer att finnas kvar av det som finns nu och vad kan tänkas komma istället när det har försvunnit, hörde jag på att säga? Den är funkande. Får du den här? Fler lokalredaktioner kommer att lägga ner, tror jag. Jag tror papperstidningen finns kvar. Bara man vårdar den. Ja, men det, alltså det här är inte enkelt och det är... Man måste verkligen reflektera. Om man tittar ur public service perspektiv så vad som händer nu är ju att publiken blir väldigt mer involverad. Det är publikredaktörer som finns. Om man tittar på hur en redaktionssammansättning på P4 ser ut till exempel, så finns det en risk, om man inte är vaksam, att det går åt för mycket folk vid en desk kring nyheterna, vid en webb, vid en publikredaktör och så vidare. Så att jag tror att det som till slut ändå blir kvar i public service är det agendasättande. Jag tror att vi kommer att skala bort. Vi har skalat bort så hyggligt mycket i administration. SRF kommer nu att, många har sagts upp från SRF för att man ska ha färre system som man arbetar med, färre administration som man arbetar med. Och till slut försöka skapa pengar till den agendasättande journalistiken. Om inte Sveriges Radio som public servicebolag klarar av den delen, då kommer vi inte ha något berättigande. Och Anna har ju helt rätt i det resonemanget. Så att i public service kommer garanterat agendasättande journalistik att finnas kvar. Det kommer finnas kvar i princip. Allting som finns idag kommer finnas kvar om 5 år, 10 år också. Men om du frågar vad som kommer bli stort och vad som kommer suga upp folk, så tror jag webb-tv är en otroligt bra grej att satsa på. Det växer inte bara på kvällstidningar och så, utan det kommer bli mer. De kommer sno tittare från TV4, Kanal 3. De kommer sno radiolyssnare från Sveriges Radio. Så att äter på webben, eller hur jag ska uttrycka det, det kommer bli stort, tror jag. Så, då vill jag gärna tacka. Då vill jag bara tacka med ett citat från, jag tror det är Torsten Fågelqvist, en gammal bortglömd publicist som på 20-talet blev trött på allt tal om ekonomi och nya produktionsformer och skrev då. Då vill jag säga att det här är tidningstekniker och tidningsekonomer, skriver era tidningar själva. Och det tycker jag att vi borde säga oftare faktiskt. Skriv era tidningar själva om ni tycker att journalisterna är så besvärliga och jobbiga. Så med detta tackar vi panelen och publiken.